Okay. Ja, faktiskt. Det är otroligt. Nu är det igång. Cool. Ja. Piglördag. Piglördag är det. Piglördag är det. Ja. ja, det är klackarna i taket du. Ja, ja, ja. Oj oh, ja. Nu är det mm. dansbort och purkland ser du. <laughs> Nu är det dans bort i vägen på pig lördagsnatten. Ja. Ja, fan i mig alltså. Det finns lite att prata om idag. Vi har lite att prata om idag också och det har faktiskt ja. hänt lite som sist. Ja. <laughs> Sen i förrgår alltså. Ja, men lite så tror jag. Kanske inte så mycket nytt igen, så igen, men det intensifieras ju och utvecklingen går framåt. Ja. Och det folkbildast, de är med fan både högt och lågt nu. Ja, det gör ju det. Mm. Det är lite speciellt faktiskt. Mm? Ja, det måste man säga. Ja. Man kunde aldrig ana det här med folkbildningsnivån, trycket som de tycks ha på det här alltså. Nej, det tog ett tag innan man insåg <laughs> att det är nog... Mm. Helvete vad det måste ha planerats alltså. Men så då. Mm. Det är grad... och, och dessutom koordinerat med utvecklingen på resten av planeten. Vilket, vilket litet arbete helt enkelt. Gör det utan AI om du kan? <laughs> Nej, jag passar på det. Här. Okay. Jag tror att det inte det görs så det där med... Inte ens med krita och tavla alltså. Nej. Så det. Ja. Vi skriver den 14 februari 2024. Det är onsdag och det är piglördag. Det är dags för ett... onsdags... Wow. Ja, det... Om inte ett... jag, ett... jag är helt felunderrättad så vill alla hjärtan stå idag också. Ja men Grattis allihopa älsklingarna i publiken alltså. Grattis till alla älsklingar faktiskt. Alla ja. sköna hjärtan. Så... Ja precis alltså. Och, och, ja. och vi tackar först som sist för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld och ni är helt fantastiska i det här. Och det eh, kan ju vara ganska så trygga i er förvissning om att det här blir som det ska. Va? Det eh, blir bara så att säga, mindre och mindre möjliga diskrepanser. Alltså det, det, det är... Cirklarna blir snävare och snävare. Ja, nu är det nästan lite staka rakt skulle man kunna säga. Mm, utan ja, Och Ja, det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakat på Telegramtjänsten. Jorden snurrar mm. som en boll. Vi snurrar med. Så är det alltså. Och nu visar det sig konstigt nog här. Ja, i det verkar komma fram en massa saker det här med uh, ja, Russia collusion grejen. Där. Det börjar komma fram att det är visst Pive som ligger bakom det här. och Man påstår att det är initierat av CIA. Och då, vi, vi undrar ju naturligtvis ödmjukt, blygt, violblygt rent utav. Alltså om det kanske finns någon ytterligare kontingent i den där konstellationen som kan ha haft något att säga i något sammanhang. Det är Något, något i stil med som har verkat utan att synas? Mm. Typ, eller? Ja. Ja. ja men typ sånt alltså. Typ så ja. Ja, ja, nej, det, ja det kan man ju fundera alltså, Det är ju inte lätt att veta eftersom de har verkat utan att synas. Och, ja. Då, ja. Då kan, ja. Det är inte lätt. Och, de kör ju det här, tycks ha kört det här gamla vanliga, inte sängtricket eller Eh, vad heter det, the old switcheroo som man plägar säga i USA. Eller, eller mm. ja... Sänktricket ja, är det mera kända, med man uppfostrar barnen alltså. där barnen har gjort det dumt, va? till exempel ställer stövlarna mitt i skeppsgången och såna här grejer. Va? Så då måste, man ge, måste de ha ja, skepps, skeppsstövlarna <stövlarna> stövlarna i bingen sen va? under. Ja, sådär. Lite såna där påminnelsegrejer. Men här verkar det i alla fall vara så att man har från amerikansk sida Eh, helt enkelt eh, bett och utländska underrättelsetjänster avlyssna amerikanska anknutna till presidentvalskampanjen 2016. Så har man så att säga skapat det här caset, konstgjort. Alltså det här har alltså skett på eh, ja, vaktavande befäls eh, Ja, inrådan rent ut sagt, i alla fall minst med goda minnet. Alla fall. Inte utan vetskap. Det Nej det är <laughs> det inte. Och det, det passar ju bra så här i tider av, ja vad ska man säga, det är 5 mars som gäller för den här Super Tuesday då och då, ska, då kommer man ju så att säga fastställa vem som blir kandidat för Republikanerna och för Demokraterna och det kan ju vara så att det är planerat faktiskt precis på så vis för om man nu fastställer att Joe Biden är presidentkandidaten så ja då blir det ju svårt för någon annan men då måste man ju ändå skyffla in någon och då kan man ju ta då Michael där då. då. Big Mike. Och, och... Nej det kan man inte enligt nu för det är en galen konspirationsteori. Ja, Okej okay. men vi skiter i det så länge då <laughs> okay, i alla fan. fall. <laughs> <laughs> det gör vi. Ja. Men då ser det ju inte så där helt lyckat ut att äh, äh, Barack har liksom valsat runt på det där viset. Ser inte det lite misslyckat ut? <laughs> det gör det. En annan sak som ser jävligt misslyckad ut så här i backspegeln det är den lilla intervjun som finns där Barak sitter och säger att han hade kunnat tänka sig att verka i bakgrunden och ha en gubbe framför sig med en ursnäcka huvud. huvudet. Ja hade... det är ju ah, konstigt det. också, är det inte det? Den, ja den där är ju udda och se. <laughs> ja, ja det tycker jag nog faktiskt. Inte minst då givet de senaste sju eller sju och tre åren. Mm. De vi haft på Ja. Jag tror, inte det, jag tror inte det blir Trump som får skulden för att ha suttit och man skulle göra. vad han skulle göra. Nej, även, även om vi, vi så säga, inte ska förneka att uh, viss plausibilitet för att uh, så har varit fallet. Ändå. Men, men, men så kan det inte se ut om det här ska spelas ut som det ska. Och det bygger naturligtvis på att herrarna och damerna i fråga har gjort saker som de kanske inte borde. Så kan det vara. Betyder. Ja. Det, det kan ju mycket väl vara så alltså. Mm. Ja. Det kan knappast vara på andra sätt Nej faktiskt alltså. Men då kan man ju säga så här att själva helhetsgiget med Barack Obama måste vi anses som tämligen kraftigt ifrågasatt rent trovärdighetsmässigt vid det här laget. Jo. ja. O ja. Faktiskt ja. ja. Man kan ju konstatera nu där vi, där vi att ja, det som han har gjort har inte verkat till den djupa statens fördel. Nej men det har ju inte det. Vi är ju där vi är nu och de är alldeles Ja, ja. Det, det är precis som Biden här. Ingenting Biden har gjort de senaste tre åren har verkat till den djupa statens fördel. Nej det är väl konstigt. Ja. Det är likadant med stolen, va? Ja eller hur. Det är likadant med några andra sådana här toppfigurer. Ja, ja. Ingenting de har gjort de senaste åren har gagnat den djupa staten. Ändå det... sitter de kvar. Ja. Är det inte märkligt? Mycket, mycket märkligt. Ja. ja. Jag har varit djupa staten så jag har aldrig låtit Stollenberg sitta så länge och säga så dumma saker som han har sagt i två nej. åren. Nej. nej. Och, och... Nu dyker det upp eh, Flingan, kallas han för i, i gement då. Alltså, han heter Kellogg och är säkerhetsrådgivare då. Ja, han vill slopa artikel 5 eh, och, och, och de här skyddsgarantierna för Natoländer som inte erlägger ja. 2 av BNP på försvaret. Och han vill ha ett, ett möte om alliansens framtid om eh, ja, ex-presidenten tar plats i Vita huset igen, då skriver Reuters. Mm, den du med smör på. Ja, och i, i helgen sa Trump på ett valmöte i South Carolina att han under sin tid som president varnade ledaren för ett NA en nato om han inte på frågan om han inte tänkte skydda landet med Ryssland om det inte nådde upp till alliansens budgetmål. Nu säger den pensionerade generalen Kit Kellogg som tidigare var stabschef för det nationella säkerhetsrådet under Trumps tid i Vita huset. Att han kommer att öka trycket på att förändra NATO om ex-presidenten vinner valet. Jag vi har väl sagt någonting om att NATO i sin nuvarande form och tappning, ja, men det måste ju finnas en fiende. Så när det gäller NATO kan man nästan se som att som helhet betraktat, entitetsmässigt alltså. Så, ja, om alla var med i samma allians, då skulle det ju inte behöva en alltså, allians ut, ut, liksom. Utan ett fientligt Ryssland så är det inte mycket med Nato. Nej, eller hur? Nej, så Det blir ju problem när Putin säger att år är redo för att förhandla. Ja. Ja. Jag, vad fan ska man säga? Varför finns Nato när på var försvann? Ja, är det? det är konstigt. Ja. Och den artikel 5 då, då, femte artikeln i ett landfördrag där säger att en attack mot en allierad betraktas som en attack mot samtliga medlemmar i försvarsalliansen och att resten av de 31 medlemmarna måste komma till undsättning. Och, och, han säger så här, Flingan, att därifrån jag kommer så har allianser betydelse. Men, men om du ska vara en del av en allians, ja, får man bidra till alliansen och bli en del av alliansen. Och, säger han till Reuters då, och han vill inte säga om man har diskuterat saken med Trump men eh, menar att han sannolikt kommer att ett, föreslå ett NATO-möte i juni 25 då för att diskutera alliansens framtid. Ja... Men det är ju liksom, och, och svenska tidningarna går ju upp i varm och fruktansvärt idag alltså. Oh, ja, de spinner! <laughs> <laughs> Det är som liksom, och, och vi har ju varit inne på det vid ett flertal tillfällen det här men det är ju som tur då att vi har de här avtalen alltså. Mm. Eller hur? Då det det. Mm. Ja, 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 spelar det. ju det där liksom ingen roll. Men, men... Nej, nej, Vi klarar oss här. Ja. gott Ja. Konstigt alltså. Oh. Kan... Uh, Trumpkampanjen har inte återkommit med någon kommentar om Kelloggs utspel då. Men, men eh, tidigare har han sagt att Flingan i fråga kan få en rådgivande funktion i en framtida Trump-administration. Och, och, ja. Mm. Ja, han har just den där uppsynen och den formen på ansiktet som gör att man... Ja, bild, bildbålet. är ju också... Man, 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 man får en känsla av att han kan vara lätt bestämd, mellan varven, ja, i, alla fall. Ja. Mellan varven i alla fall. Kan säga. Ingen, ingen snubbe som ändras sig när han väl bestämmer Nej det ja. det Jaha, varför inte lägga ner hela skiten säger Madame Karlsson. Om ingen hotar någon annan finns det ingen att försvara. Hur svårt kan det vara? Ja, svårigheten är i det här att man måste röka ut korruptionen och den djupa staten. Det är det som är svårigheten. Att konstatera att det är så här det är ingen svårighet. Men hur, hur hanterar man det här på ett så att säga politiskt trovärdigt sätt som harmoniera med det rådande opinionsbildningsklimatet? Det är en lite svårare mm. fråga. Svårigheten ligger ju i att korruptionen finns på individnivå. Mm. Det kan man säga. Det kan man säga. Mm. Och Vi hoppar ut lite för att kunna hoppa in igen då och det visar sig då att högljudd Sverigekritiker får nyckelroll i Nato-frågan. Så förvånad ja. och uppraskad! Ja precis alltså. Och vederbörande i fråga då, han, han har anklagat regeringen för att vara arrogant och beskrivs som ansiktet utåt för Ungerns Sverige. kritik under NATO-processen Efter avgångsbeskedet från landets president kan det nu bli talmannen Laszlo så uppdrag att fullfölja ratificeringen. Pressen på, på Novak blev för stor då. Efter att det uppdagats att presidenten i fjol benådat en man som dömts för att ha försökt tysta offren i en pedofil här, va? Och På lördagskvällen gick om kritikerna till mötes och meddelade sig någon Du allvarligt talat alltså. Mm. Känns inte det där lite regisserat? Jo. It's lite eller Nej men ganska va? Hyfsat. Ja precis. Jo, ja, ett, uh, Presidenten ja. i Ungern har begränsad makt och rollen i främst ceremoniell. Som en kung kanske då, eller jag vet inte, lite dolda talanger kanske, eller eh, mandat. Han har nog inte mer makt än den svenska kungen i alla fall. Nej, det tror jag inte. Mm. En av arbetsgivarna är dock att skriva under lagar som antagits av parlamentet där Sveriges NATO-ansökan har fastnat. Så, så det kan de inte göra nu i alla fall. då. Novak tillhör Fides samma parti som premiärminister Viktor Orbán, men har åtminstone utåt haft en mindre kritisk hållning till ett eh, svenskt medlemskap. Ja, hon har intagit en slags mellanposition mellan Fidesz oppositionen. Hon har varit mer aktiv i en regeringen och vill ha få något att hända. Både att Kristersson ska komma till Budapest och att Orban ska agera, säger i Anders Blomqvist som samtidigt konstaterar att det är Orban som styr och ställer. jag tänker sig. Ja, efter beskedet från Novak har parlamentet 15 dagar på sig att acceptera hennes avgång. Slutom datumet sammanfaller med att ledamöterna i slutet av februari återsamlas efter vinteruppehållet. Tänka alltså, sig, Ja. Under de efterföljande 30 dagarna ska parlamentet också utse hennes efterträdare. Innan en ny president valts kommer talmannen Laszlo Kover att, även han från Fides tillfället över uppdraget. Om politiken i kammaren röstar ja i NATO-frågan blir det upp till honom att skriva under lagen. Ja, det verkar ju lite svårt då kanske, jag vet inte. Mm. Sedan NATO-processen inleds har Kover Kåver flera gånger ställt sig kritiskt I det svenska medlemskap. Senast i slutet av januari sa han att parlamentet inte har någon brådska Möte upp ärendet trots att Orbáns regering hade lovat att inte vara sist ut med ratificeringen. Ja, det där är ju en jävla käpphäst. Ja, Ja Ja oh. <tryck> <tryck> Jag vet inte vad man. vad man ska säga, sitt skott kommer till slå. Mot. Ja, men så kanske. Govre anklagade samtidigt i Sverige för att ha varit arrogant, inte svenskarna väl, mot Ungern. Han pekade bland annat, ut, bland annat på kritik som riktas mot demokratiutvecklingen i landet. Svenskarna och även finländarna gick så långt i att förnedra Ungern i att vara nedsättande mot demokratiskt valda regering att vi inte bara kan låtsas som att det inte hände, så han då. Han har uttalat sig väldigt hårt i inhemska medier. Han och Orban har samma inställning, men premiärministern har inte uttalat sig lika grovt. Kåver skrä skräder inte med orden. Han skräder inte orden heter och var inte med. Mm. Ja. Hos honom finns en djup oförståelse till varför Ungern överhuvudtaget ska släppa in Sverige. Det låter ju inte som att man tänker skynda på det där. men som sagt, det spelar alltså ingen roll i praktiken vad det här blir. Nej, inte i praktiken. Det, det. gör det inte. Det, det här är bara cirkus alltså? Ja. Det här är bara folkmord, ja. både här och där och lite Som ja. Som tillförordnad president har Kober möjlighet att försena NATO-medlemskapet ytterligare. Om parlamentet ger grönt ljus har han fem dagar på sig att skriva under ratificeringen efter det att den har nått hans bord. Men han kan också skicka tillbaka till frågan till kammaren för en ny omröstning, skriver ungerska Telex. Novaks avgång är därför ingen positiv utveckling för Sverige, enligt Anders Blomqvist. Samtidigt tror inte han, att, eller han inte att det är på presidentposten hindret för medlemskap finns. Företrädare för Fidesz kräver att statsminister Ulf Kristersson reser till landet innan omröstningen i parlamentet äger rum då. och ett sånt besök kan göra resten av processen till en snabb affär, bedömer <laughs> Ungernkännaren. Alltså, det där låter ju svävande alltså. Jag tycker det är för jävla kul, att de ger inte upp att till slut så blir det en snabb affär. <laughs> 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 Nej, det är tåget för den snabba affären. Det <laughs> Och om Kristersson mm. åker till Budapest och säger att Ungern mm. är en demokrati kommer de att rösta om medlemskapet. Då är det klart. Urban ja. vill visa upp det för sina, sina väljare. svårt att se att han kommer att komma med nya krav. Jag vet inte. Är han dålig fantasi i den där eller? <laughs> om, det, om han har det så kan han säga. Men han måste väl ha upptäckt det här att de har ju kört lite hit och ditåt sådär lite hur som helst. Det har han, det han nog gjort. Ja, det kanske ja. Ja, förra månaden bjöd Viktor Orbán in statsministern. De svarade att han gärna kommer till Ungern men att ledarna skulle få chans att talas vid redan under EU-toppmötet i Bryssel. Ja. Det var samtidigt oklart om Ulf Kristersson avsåg att resa till Budapest före eller efter omröstningen. I helgen sa Kristersson till TT att regeringen fortfarande diskuterar datumfrågan. Ja. Han kan inte ens bestämma sig när han ska åka dit alltså. Det, det är lite tjocka allmenacke men vi kommer att lösa det säger han. Tjocka allmenacke Ja, ja. Okay. Mm. Då är det väl så. Mm. Och, och den här det handlar om det pedofilskandal kan försena svenskt NATO-medlemskap i rubriken på Dagens Nyheter i den delen. Alltså jag vet ja, inte men jag får känslan att det handlar om människohandel alltså. Ah, ja, visst absolut men den rubriken har inte jag. Sverige Sverigekritiker för nyckelroll i NATO-frågan. Ja den ja, men sen ibland kommentarerna la jag den artikeln som ah. pedofilskandal... Ja, ah, just det, nu jag. Ah, jag ah, ser jag. Ja, visst vet mm, du. Det jag tycker det verkar jättekonstigt alltså. En, en pedofilskandal försenar hela NATO-medlemskapet. Mm. Kan det vara så att sådana här pedofilskandaler har funderat försenat annat tidigare i något sammanhang? skulle det, det kan, kan det vara så att pedofilskandaler har dykt upp i samband med att man ska försöka motverka den djupa staten till exempel? Och man ska ha kommit på något bra sätt och sådana grejer. Kan, man, kan det ha slagit åt andra hållet tidigare tror du? Det tror jag. Jag tror det är det det är till för, faktiskt. Mm. Jag tror inte ens det ska att skämta om det. Liksom. Ja. Nej, nej det tror inte jag heller. Och, och Det är naturligtvis speciellt om ungen är i politisk kris alltså. Ja. Det, det är konstigt. Och Märkligt alltså. Det verkar inte som de har rensat helt. sådär. När mm. mm. ja. är det rensat helt och hur vet man det? Hur vet man det? Det verkar vara mm. lite grann sådär. Det är inte bara att lägga ner alltihopa. Hur, hur, ska man låta de som finns kvar där, ska de vara kvar då? Och, och, och vad ska eftermälet leda till? Eller vad, vad blir det för typ av efter Blir det rättsliga påföljder eller blir det avgångsvederlag och fallskärm eller vad är det för någon vad är det för premisser? Ja, alltså de, de, de som slipper undan, Någon lär inte att bli snälla över en natt. Det lär de inte Därför ska man försöka undvika att någon slipper undan. Ja. Jag, ja. ja, jag tror det faktiskt. Mm, jag tror också mm. och, och naturligtvis är det ingen som tror på att, eh, som har med Sverige att göra, att det här kommer bli försenat på minsta sätt, men det spelar heller ingen roll ju. Vi spelar Nej. ju, alltså vad, vad är frågan? Egentligen, det är Nej. ingen fråga. Nej. Nej. Det är ju både hängslen och, och, ja, och lite... Ja, det, det, det är någon löjlig teater alltså. Mm. Ja. Det är löjlig och löjlig folkbildning. Ja. Det måste till, dels för folkbildningen, dels som sagt att röka ut och kolla ja. hur trökan går. Ja, och det här Mallorcas där alltså. Mm. Homeland Security. Mm. Mm. Ja, republikaner har anklagat Mallorcas för att medvetet systematiskt ha att hålla landets gräns säker. Med uppsåt alltså. Ja, och det, ja, alltså det, det går inte ens att säga något annat. Den som inte ser att det är så ser ju inget. Nej. Ja, men ja, men vad så? gjorde Donald Trump? Han började bygga en mur, han visade att den fungerade. Han såg mm. till att den var färdigbetald, material låg på plats. Det enda som behövdes göras av Biden var montera att montera ja. Den. ja, exakt, ja. Mm. Och han sålde grejerna billigt dessutom. Ja. går han i allting Och det bara väller in ja. Men Vem kan klaga på den optiken mm. som motsätter den den djupaste? Ja, år. men det var bara en röst övervikt förstår röstade mm. republikansk dominerade representanthuset för ett riksrättsförfarande då. Mm. Och då får man det är några Raino som visar sig där. Ja, men precis. Alltså, Raino-exponering brukar jag kalla det för då. Ja, visst, absolut. Ja. Och, och, och sen går detta vidare nu då till, ja mm. äh, vart det går va, senaten. De och men det spelar alltså ingen roll då, för jag är båda. Ja. Måste ha, ja är båda. Mm. Så, så det blir liksom hängande alltså. Det där var en ren utryckningsprocess. Ja, ja. Och, och ministern har alltså anklagats för att de inte ha följt USAs migrationslagstiftning i ett läge där rekordmånga migranter kommit till gränsen och, och för att ett vilseledande uttalande om säkerhetsläget vid gränsen. Eh, USAs eh, resident jo eh, underlivsporslin, kritiserar de republikanska politikerna för att visa prov på partipolitik som strider mot konstitutionen och som historien inte kommer se på med blida ögon. I uttalandet säger, ja, vänta, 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 vänta. Säga så här, vilka republikanska politikerna röstar ju olika? Vilka menar han då? Mm. Alltså, vi behöver ju inte ens ljuga, menar jag. <laughs> De kommer väl inte tycka något bra med, historiens ögon kommer väl inte se så blitt på, heter det ja, Nej, på, på de här Rhinosarna, och sådana, det tror jag inte. I uttalande säger Biden att de, riktat, de har riktat in sig på en hedlig tjänsteman för att spela sitt futtiga politiska spel och det avgör väl det hela någonstans. För det här är ju ingen hedlig tjänsteman. Inte <laughs> alltså, det. Och själva den, ska vi kallar det för den pedagogiska klon i det här, det är väl kanske banal, mer banal än så. Det står de sista två raderna. När riksrättsförfarandet fått grönt ljus i representanthuset går det vidare för behandling i senaten där Demokraterna har majoritet. Ja. Mm. Oh. Vilket skådespel, men det är ju fint mm. av, av DN att förklara här för Svenska Folket mm. och det Ja. Mm. Och Det här är ju tider då man måste försöka tänka på att det, det går liksom inte med koncentrationsläger och exekutionspatruller och så vidare. Det föder bara mer av samma skit som har lett oss hit till där mm. vi nu är alltså. Och Här, här läste jag en artikel alltså av en Patrik Lundberg om han räddar livet på sin värsta fiende. Jag tycker det är är lite tänkvärd alltså. Det är klart tänkvärd. Ja, och, och, och vi måste kanske fundera i termer av det här. Mm. Alltså bara för man har hållit, man kanske då får man väl, har man inte fattat bättre så har man inte fattat bättre. Och det Nej. finns exempel på det i den här artikeln och det, mm. man kan liksom inte slå införstånd i skallen på någon, även om några har provat. Då, men det... Ja, det... Nu har de provat så länge så jag tycker fan mänskligheten borde inse att när det verkar att fungera. Ja. Nu har vi hållit på med det i tusentals år och försökt slå in vett huvud på varandra. Ja. Har det gått bra eller? Ja. Det kan... vi är ju ändå det Stålsvinet gjorde det va? <laughs> Det var inte bara hans socker han slog hela ja. världen med med, ja, ja. med ett schysst ja, ja. Men precis alltså. Ja. Ja. Hur som haver Smålandspostens fotograf Erik som kunde ha tagit århundradets mm. bild. Men när handväskan ven i luften hade han äggula på sin kameralins. Istället var det Hans Runesson, frilansfotograf från DN, som fick bilden. Det var i april 1985. Nazisterna i Nordiska rikspartiet demonstrerade centrala Växjö och runt 2000 motdemonstranter hade samlats där. Okej. Varav många invandrare från Latinamerika och de var där för att visa sitt missnöje. Verkar inte det lite många tycker du? Hur många får de ihop idag? <laughs> inte riktigt lika många faktiskt. Nej. Det verkar som att någon haft fingrarna i det där va? Ja, det ja. kan man väl säga. Ja. ja... Magasinet Filter väcker nu frågan om en annan bild borde ha fått samma uppmärksamhet. Strax, strax efter slaget med handväskan såg Erik Johansson en om falla omkull. Motdemonstranter spottade på honom och slog honom i ansiktet till hans huvud gick i marken. Någon plockade upp en gatusten. Det goda ja. våldet var på väg Precis alltså, ja. Då dök en man i vit fliströja upp på mörkt skägg. Och, och han hukar sig över skinnskallen och skyddar honom med sin kropp till dessa två poliser anlände. Erik Johansson fångar ögonblicket. Bilden visar skinnskallen sittande på marken med armar och ben i, som i ett blocket pinn. Blod i mungipan, tom blick, räddad av en man som enligt nazism, nazismen tillhör en lägre stående ras. Kanske man ska eh, ta det här på lite mer och lite större allvar, de här ismerna och vad de ställer till med. Vad de kan ställa till med. Det, jag tror det är bra nu alltså. Ja, alltså vad tankegods kan skapa. Ja, ja. Ja, faktiskt alltså. Det går inte att sluta titta på bilden. Den visar mänsklighetens enkelhet och komplexitet, och komplexitet i en enda handling i ett enda moment kanske. Ja. Bilden föll snabbt i glömska och ingen har kunnat identifiera mannen i den vita fleecetröjan För nu. Och I närmare tre år har reportern Simon Appelqvist sökt svaret på vem mannen var och vad som egentligen hände under demonstrationen av magasinet Filter publicerat resultatet. Reportaget är en journalistisk bragd. Appelqvist har inte bara intervjuat så gott som alla i den idag levande nyckelpersonen som befann sig på platsen. Framförallt har han funnit svaret på gåtan om mannen i friströjan. Det slutade olyckligt för nästan alla, samtliga huvudaktörer. Lisa reportaget. Nazistledaren som ledde demonstrationen har <laughs> ja, ju. Mm. <laughs> ja. Dömdes till fängelse för ett brandattentat. Han ja, flyttades till, sedan till Sydostasien och blev mördad av sin thailändska fru. Ja, men vänta nu, en nazist, ser inte de thailändare som lägre Det stod ju något om det alldeles innan. Ja, alltså jag... Visst. Ja, jag ja, bara... ja, ja, nej, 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 det har du en poäng i. Alltså, det, hela, ja, det, ja. det finns en så att säga En tråd i allt det här, i den här artikeln. Mm. Eh, som gör liksom... Tve, alltså... vad va, va, Hur var det med det här eh, skinheadandet liksom? Mm. Jag menar de där nere på helikopterplattan med... med ah, Skintobbe och det här gänget liksom. Ja, Tommy Mongo var väl där också tror jag. <går> jag kan inga <går> namn såna på sådana. Du har de där utifrån Rågsved i Jag har ju själv inom min tatueringskarriär träffat på en annan skinnskalle och för nazister och Jag har flera utav dem kvar, de är inte nazister längre men de förstår mer om monetärmekanik än Ja. ja. Mm. Konstigt alltså. Verkligen konstigt. Mm. Och i alla fall då så, Lillfyren där, han eh, drog till Asien och blev mördad av ung. Mm. Och nazisten som mm. blev slagen med handväskan dömdes bland annat för mord på en homosexuell judisk man. Ja då är vi där igen, nu vet vi att han var judisk. Judisk men väl religiös tro eller? Jo. Ja. Det var... jag, alltså, jag säger inte att inte var det, hur fan kan man veta det? Man, man vet har hur... korvskruvad och hatt hur, hur vet man ens att han var homosexuell liksom? Nej, Ja, jag fattar, det, det här alltså. Tanten med handväskan var ingen tant. Hon var bara 38 år och, och avskydde bilden och ville inte bli någon politisk symbol. Hon tog sitt liv några år senare. Hon tycks ha liksom, varit lite alltså, psykosocialt... Eh... Ja alltså en, en, människa som reagerar. en människa som reagerar så extremt som hon gör i den situationen. Mm. Det är våldsbejakande extremism hon utövar där. Ja det är det va? Ja det kan man väl säga att det är eller? Ja! ja? ja. Och jag menar våld i sig själv är en extrem reaktion. Ja det kan man säga. Det kan man absolut säga. Ja, det argumentet har slut ungefär. Våldsbejakande extremism. Extremism? Våld i, ja men, ja, men våldsbejakande ja. extremism när våld i sig själv är extremt. Ja. Vad är det? Alltså de här jävla orden. Ja. Folk får ju ta och skärpa is sig och inte gå ja. på vår no. Den nedslagna skinnskallen då? Han blev rädd. Då. Mm. Han slutade umgås med nazisterna. Nazisterna och nazisterna. Liksom. Var, var de nazister sa de det eller vad det var? Ja. Mm. Är det, är det, var det Expo som sa att han var nazister? Hur fan var det där? Jag vet inte. Och blev placerad på ett grupp där han levde fram till sin död. Enligt en nära släkting som in, intervjuade reportage hade han en intellektuell funktionsnedsättning som vården idag troligen hade upptäckt långt tidigare. Alltså, det var som sagt färdig. Och, och det... Jag vet inte. Alltså, när vi tappar alla nyanser, när vi blir alltför irrationella, alltför känsl känslostyrda allt för drivna av de primitiva känslorna. Ja, då blir det inte särskilt bra alltså. Nej, Nej. det blir det inte. Nej, det är ju mm. konstigt. Och vår, alltså. vårt moment 22 är mm. att utan dessa primitiva känslor så finns vi mm. inte. Efter år av detektivarbete kunde reportern Simon Appelqvist identifiera mannen i vit Fliströja. Det var en man med rösterna i Uruguay. Född samma år som kvinnan med handväskan. Och av politiska anledningar hade han har flytt regimen i sitt hemland. Vänta nu. Det eh, ligger vänta, och flytt eh, sedan flytt militärjuntan i Argentina och hamnat i Växjö och jobbade som förskolepedagog och hemspråkslärare. Vänta vi tar det här och tittar och tänker på det här lite grann. Mm. Av politiska anledningar flytt regimen i sitt hemland. Vad var det för regim tror du? Det var den i Uruguay. Ja. Men, men var, det Eller, no var det någon militärregim som hoppade in där då kanske? Det var bara militärregimer i 70-talet. Ja, ja just det, så var det när du säger de, det. Ja. De, de ja, samarbetade ja, till och med. Ja just det, nu när du säger det också. Ja. Precis alltså. Det hade du glömt. Ja precis, det hade jag glömt. Precis. Det var jag tog, tog upp det faktiskt. För att jag hade glömt det, för att jag skulle komma ihåg det. Så tog jag upp det. Ja, precis. Mm. Ja. Och Argentina, det var inte hon i vita... Var inte det Peronisterna och sådana här grejer? Då? Jo det tror jag. så var det väl den här... Sluta grina för mig Argentina. Ja det var det ju. Och sen så var det ju den där kryssaren som har kommit upp då bland... Ja. Om det var Kilo tidigare var Nej kilo det, det, nu, tänker, nu, nu tänker du på Göta Leijon. Det var inte det, utan det var en till kryssare. Den där som senare sänktes vid fattlandskriget. Engelsmännen ja. ja, ja, men Eng ja men förstås, och där den här ja, ja. Hagelin-historien var. Mm. Med, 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 inte Boris kanske, men släkten i alla fall. Mm. Kötthandlaren där som av en händelse... Ja, visst. Alltså. Och, och sen var det den här kaptenen där som höll på med kryptografmaskiner också av alla dumma grejer också. Mm, Militärkaptenen. Ja, som kidnappade Dagmar Hagelin. Där. Dagmar, mm. Men jag, jag vet inte, man får nästan vara lite i mer än sagt saktfärdig om man inte kan se att det finns någonting i bakgrunden på allt det här som verkar vara gemensamt helt enkelt. Mm. Och det har man ju gjort. Är det, är det samma grej eller entitet eller fråga eller vad man ska kalla det som det här med NATO och Ungern, tror du det handlar om det också kanske? Ja, jag, tror. jag tror det är samma jag också faktiskt. Ja, och kollar man upp länderna i, i Sydamerika så ser de allihop ut som en, ja hela Sydamerika ser ut som en filial faktiskt i Sverige ja. Det är full pott överallt hela tiden sedan länge, länge. Ja, vita tröjan dog i alla fall 2020 samma år som skinnskallen. Därför fick Simon Appelqvist aldrig svaret på varför man skyddar en nazist trots att han var där för att demonstrera mot nazismen. Det, det är det jag menar alltså. När, när ska man avhumanisera det här då? då? Mm. När slutar en människa vara en människa och bli en nazist? När slutar en människas liv att ha ett värde? Alltså det är när den dör givetvis, då är den ju död. Ja. Ja. Innan dess är det ju ett liv, då är det värt ett människoliv. Men, men var, liv. av vilken jävla anledning? Så ska man bort, bortse alltså här... mm. Och Är man dessutom som det här då. Det här är alltså en artikel i Dagens Nyheter. Och, och Det får ju anses vara en hyfsat, ja, publikdrake då eller vad vi ska kalla det för. Är det inte, är ju inte de minsta. Då? Nej, det, det är det i alla fall mm. inte. Så, det, det, så kan vi säga i alla fall. Mm. Och, och där, då, då är det ju någon form av... Eh, borde det inte tas liksom ett... Eh, intellektuellt ansvar, eller det finnas en intellektuell hedlighet i alla fall för det här med att vi är en humanitär stormakt. Och men nu verkar det ju precis vara eh, helt borta alltså. Man ska liksom bara, det är okej okay att slå ihjäl folk till höger och vänster bara, bara de har rätt stämpel. Vem är det som sätter stämplarna? Ja exakt, ja, bara de har rätt stämpel. Vem delar ut dödsdomarna? Ja, och varför? Det. På ja, men det här är ju inte ens oseriöst, det är ju för fan direkt Ah, jag vet inte vad. Alltså. Det också. Ah. Nej, det det. Vi får hitta på nya ord. Men ah. då får man själv för i. Ah. Han räddar livet på sin värsta fiende. Ja men Var är hans värsta fiende? Egentligen är det var det de här kulisserna en konstruktion. Det måste man väl ändå ställa sig frågan i det här laget. Inte om man jobbar som journalist på DN för då hamnar man kanske i frysen. Ja, ah, det har Peter Wolodarski ja Ändå var det bara på bilden kvinnan som med sin handväska Angrepp en nazist som gick i historien. Det kanske säger, mer om, det säger kanske mer om mänskligheten än vad den bortglömda bilden gjorde. Mm. Kanske det hade varit Jag bättre att visa den här andra bilden? Ja, ah, man kan väl säga så att det, visst det säger en del om mänskligheten men det säger ju fan mer om media. Jaha. Vem är det som har pushat vilken bild? Jaha. Jaha. Vem fan är det som har pushat vilken bild? Ja. Det kan jag kan säga med en gång den bilden till vänster kärringen som slår skinnskallen i huvudet. Den har jag sett hur många gånger som helst. Mm. Den jag såg jag fem minuter efter den togs. Ja. Den andra bilden har jag aldrig sett. Ja. Ja. Mm. Vi hoppar över till svenskan då. Så Peter Vemblad han är ju en vad ska vi kalla för trogen paladin i den djupa statens örtagård. Vingårdar ja, han kanske. Han har det inte lätt. Nej, det han är frik, har... Så... Ja, men vi måste klara oss utan USA. Hur fan ska det gå till? Går vi med i Nato så har vi USA med oss och så går vi inte med i Nato, NATO så, så har vi egna avtal. Ja. <laughs> nu är det inte roligt. Jättekonstigt. Då kan man verkligen säga så här. Då är det dags att börja fundera på hur det här kommer att spelas ut för bästa möjliga folkbildningsmässiga verkningsgrad i opinionsbildningen. Alltså. Mm, mm. Europa är nämligen angripet på två fronter i öster från Ryssland och väster från Donald Trump, alltså. under ett kampanjmöte i South Carolina. Häromdagen återgav Trump ett samtal som han påstod sig ha haft. Där har vi kört redan. Men vi tar, det, ja, så. Och enligt egen då har han framfört att Ryssland får göra Ja “what the hell they want” mot NATO-länder som inte lever upp till försvarsalliansens gemensamma förpliktelser att lägga minst 2 av BNP på sitt försvar. Mm. Och, och, och Trumps kritik mot NATOs ekonomiska fripassagerare är varken ny eller felaktig. Så, så vänblad, han gör en liten, liten babordsgir- eller styrbordsgir kanske jag vet det snarare. Jag vet inte, han byter kurs i alla fall. Ha, han fixar ja, ja, fram alltså. ja, ja, så gott ja. han kan. Bland ja, men precis, alltså. <laughs> eh, Trumps kritik och Natos ekonomiska fripassagerare är ju varken ny eller felaktig och han är inte den första amerikanska presidenten som har haft synpunkter eh, på sina europeiska bundsförvanters prioriteringar. Och, och det kan man väl säga i, i, i så mått då att då legitimerar man helt plötsligt Donald Trumps eh, uttryck då. Uttalandet är oavsett sanningshalten i berättelsen ett bombangrepp mot försvarsalliansens bärande konstruktion. Men uttalandet är oavsett sanningshalten i berättelsen ett bombangrepp mot försvarsalliansens bärande konstruktion. Det är, det är konstigt. Den ovillkorade, sol ovillkorade solidariteten i händelse av angrepp mot ett medlemsland. Men, men det går ju inte att ha... Ett... Men vänta nu, men ovillkorad, vad helvete det står i villkor? De ja. Vadå stipuler... ja. ovillkorad? Nu är det inte lätt för dem. Nej. Äh. <laughs> Vilken jävla... Ja. Ja, vilket den är är, så den kollektiva utfästelsen som den nuvarande presidenten Joe Biden förra året sammanfattade i frasen eh, ”Vi kommer att försvara varje tum av Natos territorium”. Ja, eh, och, och, precis som tidskriften The Economist skriver i en ledare den 12 de andra kan inte Trumps uttalande, ja, vad fan viftas bort som tillspetsat eller ett sätt att öka trycket på Europa för att få fart på sin upprustning. Nej, det kan det inte göra faktiskt. Av, av, nej, avskräckning är en av Natos kärnuppgifter och den fungerar enbart om, om det kollektiva ansvaret är absolut och entydigt. Och då blir det väl lite som Flingan säger då. Då måste man väl stå upp för det själv och fylla sin del av det här. Genom att så tvivel om det här då, så har Trump i praktiken redan uppmanat Ryssland och andra fientliga stater att, att pröva den västerländska sammanhållningen. Ja, men egentligen De fientligaste Ja, det, det, det är ju som sagt det är kosmetika, men ändå alltså. Vilket alltmer talar för att Ryssland kommer att göra. Ja. I en uppmärksammad intervju i tidningen Gyllandsposten posten och ni andra. menar till exempel Danmarks försvarsminister Trölls Truls heter det då, va? Trollet, tröll, ja. ja tröls, att Ryssland numera inte bara har en vilja att angripa Nato utan också avsikt och förmåga. En liknande varning kom häromdagen också från NATOs generalsekreterare Jens Stolten. Den där trollet tröll, alltså, trollet. Ja, Trulls. Ja, Han bra med Stoltenberg. Ja, men alltså, Januar. får de säga så? Alltså, de har ingen sån där lagstiftning att eh, försämra landets relation till främmande makt sådär. Det är någonting man inte får göra. Det är ajabaja liksom. Mm. Någon sån har de inte. Nej, det verkar inte så. Nej, jag vet inte. Det, det, ja, så, men har så alltså. Ja. Ja, och, och, och enligt eh, Trulsen då så, så bedömer Ryssland han bedömer att Ryssland inom 3-5 år kan komma att utmana NATO-fördragets femte artikel och försvarsalliansens solidaritet. Den bedömningen bygger på att Putin i praktiken ställt om landet till krigsekonomi. Alltså, I år går 40 procent av den ryska statsbudgeten krigsmakten. Ja. Den industriella kapaciteten att producera militär utrustning har ökat mångfalt. En omställning som är smärtsamt tydlig på slagfältet i Ukraina, där den ryska överlägsenheten i eldkraft och manskap blir mer påtaglig. De ryska förbanden avfyrar till exempel ungefär fem gånger så många artillerigranater per dag som de ukrainska. President Zelenskyjs odödliga ord från krigets första dagar, ”Jag behöver ammunition, inte skjuts”, ja är tyvärr ännu mer giltiga nu ändå. I grunden är Europa överlägset Ryssland i ekonomisk och industriell styrka. Vi behöver inte ställa om till krigsekonomi för att bistå Ukraina och bygga vårt eget försvar starkt. Men vi måste fullt ställa om i smått som i stort, både praktiskt och mentalt. Det gäller allt från att befria den svenska försvarsmakten från de missanpassade miljöregler som förhindrar den att öva när den behöver rätt till att behöver till att rusta alltså. Ja, med manskap och material för att klara sig utan USA. Ja men jag vet inte riktigt, hur du. Är, är det någons, någonting ens att diskutera om? Ska vi klara oss utan? Jag var på invasionsförsvarstiden men det trodde vi inte på egentligen för då hade vi hela det där Stay Behind-köret och allting ändå alltså. Kunde vi ringa Polia Ja men det var lite sådär jättekonstigt dumt alltså. Ja. Men, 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 en, men en sak ska vi väl ge en rätt i och det är det här tycker jag alltså. Uh, vi måste lika fullt ställa om, i smått som i stort, både praktiskt och mentalt. Och det går inte mm. att säga någonting emot Nej, alltså, inte. för precis så är det. alltså mm. uh, Det sistnämnda, det, sistnämnda, alltså, då, det mentala alltså. Eh, gäller det ju utom oaktat om Donald Trump, när han återvänder till Vita huset, vilket är tämligen sannolikt, har avsikt eller förmåga att formellt ta USA ur, för, ut ur försvarsalliansen. Övriga medlemsländer behöver agera så, som, så om så är fallet, eh, eftersom Trump bevisligen inte har för avsikt att USA ska leva upp till de ömsesidiga löftena i organisationens fördrag. Eh, ha, jag vet inte om USA verkligen har lovat att de ska betala för allting. Men det kan jag ha missat i och för sig. Det kan man ha gjort så många gånger. Europa måste helt enkelt ta det fulla ansvaret för sin egen säkerhet. Jaha, så, så man kan inte alltså gå in med mindre insatser och kräva större utfall av insatserna. Vad konstigt. Det är ingen sån där, ja. ja, han har ingen Perpetuum mobile va? Ja. Mm, uh. oh. Ja, den här, den här men det, det kan man väl säga att, att, så att säga, inställning, den mentala inställningen den har väl varit närmast en perpetuum mobile alltså, när, när det gäller dumheten. Och nu får du vara slut med det. Nu måste folk mm. faktiskt fatta och tror inte ändå, jag ska läsa klart det här först också. Europa måste alltså ta sig fulla ansvaret och, och, och så att det gör så lite skada som möjligt om både Putin och Trump gör uh, yeah, what, what the hell, hell they want. Yeah. <laughs> alltså vi har kommit rätt långt nu i förhållande till, ja ska vi säga för ett par år sedan när vi satt så här? Ja, <laughs> <laughs> det är ett par månader. <laughs> ja till och med det naturligtvis. Men jag menar alltså, för några år sedan när vi satt så här. Så var det ju liksom. Men det var, det var ändå 2016 efter valet där jag började tjata om mm. valfusk och hej och hår där ordentligt. Utåt alltså, inte bara oss emellan. Ja. Alltså. <laughs> ja. Men det är en sak som stod i den här artikeln där. Det är grunden i grunden Europa överlägset Ryssland i ekonomisk och industriell styrka. Men vad, vad är Europa utan rysk energitillförsel? Ja. Det där är så jävla dumt så det liknar att de är fan inte någonting. Ja Men visst med kärnkraft, tysk kärnkraft så. Också. men det har de för den har de lagt ner. Mm. Ja men så. <laughs> men den kommer väl igen kanske. Och så tar vi nästa paladin runt runda bordet här i, i, i Ja Djupa Statens församlingen här. Och, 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 och det är, är väl naturligtvis Erik Bergin då, som också har, ja, ja sen har vi den här andra också. Uh, vad heter han då? Alla alla, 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 ja, ja, men där Han, EU han och... gamla eu äh, kommer men ja, han skriver också. E e e krona, va? Ja. Ja, e krona, är mm. 95 miljarder dollar i amerikanskt stöd till Ukraina och andra allierade ser ut att kollapsa. Och här ja, i svenska, det, har ja. de inte, det har de inte gjort riktigt än va? I, men i Sverige. utan, Det är på gång här nu. I, ja. i, I svenska medier. De ligger I resten därifrån. av världen ja. har det kollapsat. Ja. Och det ser ut, här, här ser det ut att kollapsa igen. Alltså. Eh, kaoset i kongressen stärker bilden av att USA, USA som varken är här över sitt öde eller sin utrikespolitik. Och, och, ja, två 81-åringar håller emot det här kongresskaoset. Förra veckan röstade politikerna i kongressen om ett paket med både skärpt migra migrationspolitik och stöd till bland annat Ukraina. Reformen röstades igenom i senaten, men representanthuset sa tvärstopp. Då. Republikanerna, som har majoriteten där, har begärt en reformerad migrationspolitik och stärkt gränsskydd för att säga ja till stödpaketet, men när de till slut fick, fick det här då röstade de nej, på uppmaning av Donald Trump. Talmannen sedan i höstas är den Trump-trogna republikanen Mike Johnson. Han ha, hade diskuterat reformen med ex-presidenten och fick beskedet att Trump ville ha kaoset vid gränsen mot Mexiko för att driva valkampanj på eh, Johnson lydde order. Jag vet inte om det var så riktigt men vi låter det vara så. Det får stå för honom. Det får stå, så kan, vi, det. Vi, kan, så kan mm. vi säga just nu. Alltså. Mm. Den här veckan röstades ett annat paket på 95 miljarder igenom i senaten. Immigrationspolitiken är borta. Nu handlar det enbart om USAs stöd till Ukraina, Israel och Taiwan. Men lagförslaget hade inte ens hunnit igenom senaten på tisdagen innan Mike Jonsson deklarerade att även den här ansatsen, ja, den skulle möta samma öde alltså. De, tänkte inte ens, de tog inte ens upp den alltså. Nej. Ja, anledningen den här gången? Är att reformen inte innehåller någon immigrationsreform, alltså det Johnson själv sköt i sank veckan före. Ja, men tror du det? Tror du det här är riggat? Nej. Nej, det tror inte jag heller. Det är precis som situationen med demokrater och republikaner i majoritet i olika hus. Ja, ja. Men det är inte riggat? Nej. Nej, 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 nej. Det ska inte bli det här handlar inte om folkbildning. Det här är egentligen ett opinionsbildnings case liksom. No, I, det handlar ja, om exponering och utrustning. I av någon enda förändring om gränsskydd från senaten måste huset fortsätta arbeta på ett eget förslag om dessa viktiga frågor, sa talmannen. <laughs> Kongressen har extremt lågt förtroende hos den amerikanska allmänheten. Bara 15 procent tycker att politikerna gör ett bra jobb, enligt Gallup som mätt förtroendet i tiotals år. <laughs> Är det konkurrens? Vänta de hårda... nu, galopp i tiotals år? De måste väl fan ha mätt i hundratals år? Eller galoppundersökningar har man hört i sitt liv. Ja, men du, alltså. Är det, är det hård konkurrens Med upphandlingarna på de här, tror du? <laughs> jag, gjorde, jag skrev ju det där åt den här politikbloggen på TV4. Mm. Och en gång i tiden och så där. Och om de här opinionsmätningsinstituten då. Mm. Men det visar sig att det var samma åtta personer som satt i styrelsen på allihopa de här bolagen. på och Så det var ju som larvet så bara... Ja, ja. Mm. Ungefär som resten, av hela skitsystemet. Mm. Ungefär så, ja. Ja. Mm. ja. Det är inte så märkligt, givet att politikerna åtminstone i, i, i åtminstone i ena partiet först kräver en reform och sen röstar nej till den. Bara för att veckan efter klaga på att reformen har försvunnit. Ja under McConnell har de republikanska senatorerna fortfarande kraft att gå emot Trump. Jag tror inte de har den kraften egentligen. Jag tror att det är planterade här. Alltså. Mm. Det är de är genmanipulerade som man vackert säger. <laughs> Gensaxade kanske? Ja, men så kanske. Ja. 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 Ja, det verkar ju ligga med i tiden. Ja. Knappt någonting blir gjort i framförallt representanthuset numera, vad konstigt. Va? <laughs> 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 Republikanernas majoritet kan i praktiken inte användas till någonting. Ja. vad <laughs> Konstigt. Ja. Och åtminstone inte när Donald Trump kommer på att han vill blockera det ena eller andra lagförslaget av politiska och valkampanjmässiga skäl. Vilken tur Trump verkar ha. Ja. ja, jävla flyt. Alltså. Ja. Vissa trumplojalister vill nu få bort republikanen Mitch McConnell från Kentucky som är senatens minoritetsledare. Istället vill de få honom att ersätta någon mer Trump-vänlig ledare även i senaten. McConnell är 81 Bastian med kinesiska eh, ja. eh, Några månader äldre än Joe Biden, många tycker med viss rätt att han leder de republikanska senatorerna på övertid. Han har varit senator sedan ja, bara 1985. <skratt> <skratt> förra året, ja, ja. ja, året drabbades han av någon typ av medicinsk åkomma som gav spekulationer om hans snara avgång. Men han än sitter han kvar. Ja, om Trump-republikanerna ja, för... får som de, det är väl så ja, Lyckas de få McConnell ersatt av en lojalist skulle även senaten i allt väsentligt blockeras. Det krävs nämligen 60 av 100 röster för att få de flesta lagförslag genom kammaren. Under McConnell har republikanska senatorerna fortfarande kvar en del kraft, alltså inte som det stod där uppe att de ha, ja, det var lite mindre alltså helt plötsligt. Min, svänger fort och hockey. Ja, det gör ju det. Nu alltså. mm. Ja, och, och ja, att de röstar för mer militärt stöd till Ukraina trots att Trump hellre vill gynna Rysslands president Vladimir Putin. är ett exempel, det vet jag inte om, om, om Bergin var lite väl. Ja, det, ja faktiskt. Men, men det står väl inte så någonstans, eller så har han inte sagt så heller. Ja. Den kraften minskar om Trump vinner valet i november. Om nytt stöd till Ukraina är svårt att enas om skulle det då kunna bli en komplett omöjlighet? Alltså. Under en ny Trumps presidentperiod kan senaten även behöva hantera exempelvis krav på att lämna NATO. Beföra särskilt demokrater i kongressen. Den sista omgången ukrainskt militärt stöd till Ukraina från USA som kongressen beslutat om sedan tidigare började skickas i december. För tillfället kan Kiev inte förvänta sig någon någonting ytterligare från Washington. Kaoset i kongressen stärker bilden av ett USA, USA som numera varken är herre över sitt eget öde eller sin utrikespolitik. Och Det som främst försöker få något äh, gjort att bli gjort. Det är två 81-åriga profiler tyckte jag det stod, men det politiker. Ja, men profiler kanske ändå alltså. mm. ja, ja, ja. Som amerikaner generellt tycker borde gå i pension. Ja, det verkar ju lite olycksaligt det där. Mm. Är det inte det? Mm. Mm. det? Det är ju som på beställning. Ja, ja, det är som på beställning. Och på tal på beställning, jag tänkte, det stod om eh, medicinsk åkomma, har han drabbats Ja. ja. Och det är jag förmodar att de hänvisar han frös ju ett par gånger. Ja just det, just det. Ah, ja, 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 ja. Och, jag tänkte, och jag tänkte för mig, liksom, varje gång såg jag såg det att fan vilket svårt trick att låtsas liksom. <laughs> <laughs> Skitsvårt alltså. <laughs> mm, mm, mm. Ja just det. Det var därför det var någon medicinsk åkomma. Ja, oh, just. ja just det, så var det ja. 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 Och, och Ryssland kan attackera ett baltiskt land. Alltså, det, ja, det, det, alltså... Testattacker på ja, Ryssland. Ja, men... Det är SVD, liksom. Ja, men det liksom. Alltså, allvarligt talat, alltså, så som de pumpar på idag, det har de aldrig gjort. Alltså. Nej, inte ens hela i närheten alltså. Ja. Det är nu, det är som... Den här attacken inte verkar ha varit en Ja, också. jag såg en annan med tacker där också. att Han faktiskt han höll på att och... Ja, han, han satt han, han, i Mellanöstern kan... någonstans. Jag tror det var Dubai han att och pratade på en scen. En nej, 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 den som låg mm. i, i där. Ja, och, och Han krökade ja, ju en del då när han jobbar på scenen ändå. Ja, oh, den med, deras, ja, med ja, ja, visst. Den på 30 minuter. Den är 33 minuter. Mm, mm, mm. Ja. Och. och Ja, och han pratar om att han provat kokain och, och såna här grejer och den andra programledarna de höll på. Det var, vad ska man säga, var raka puckar då? Mm. Ja. Och, och då säger Tucker Carlsson någon Väldigt märkligt alltså att han är från Sverige. Och, och, och det låter ju som på namnet alltså, skulle kunna vara så. så oh, ja. Att han heter Oliver också för säkerhets skull skulle inte förvåna mig det minsta om det så. Nej. Nej, Jag har inte funnit någon uppgift om det men... Äh, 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 äh. Och, och han pratar liksom om det här med arktiska... Eh, klimatzoner och hur man tåligheten mot korta kolhydratkedjor. Det pratar han inte om. Han säger alltså att eh, man, man tålar alkohol, det är därför man kröker ner. Om man ska besätta eller sno eh, Nordamerika och då ger man dem indianerna brännvin och, eller eskimåerna brännvin. Och de, de klarar sig. Det är kineserna. Ja, de är liksom, nej de, de, de får man knarka ner. De, de är, Mera. Ja. Då. Ja. Det var ju någon, någon arab för många, många hundra år sedan, så han kom ju på snill idén att när det gällde att hantera vikingarna, han tyckte man skulle servera dem vin och supa dem fulla. Uh. Det gick nog sådär, jag menar de var ju trots allt vana vid brännvin. Uh. Och det var det som man, han säger, tack är det, ju längre norr desto uh. starkare blir spritten så. Uh. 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 Ja Ja och, och Ja, det är ju samma visa om igen här och, och Trumps favorit är med att kritisera NATO-länder för att inte betala tillräckligt. Men nytt i uppmuntrar Ryssland att invadera NATO-länder och det är mycket oroande och upprörande. Alltså. Mm. Mm. Och, och, Trumps kommentar eldar på en diskussion som förs redan mellan europeiska ledare bakom kulisserna. Vad händer om Trump blir president och underminerar något samarbetet John Bolton, Trumps tidigare nationella säkerhetsrevisor, för er som inte minns är det han som brukar stå med hemliga handlingar på sitt kollegieblock utåt så alla kan se det i publiken. Inte ens hans fall Ja visst Hans, det är Trumps tidigare nationella säkerhetsjubel. Snacka om felrekrytering nu. Lyssna ja, ja. <laughs> <laughs> på hur man ser det lite. Man <laughs> <laughs> ja, Han har nyligen sagt att NATO i verklig fara om Trump blir president igen, mm. vilket SVT har rapporterat om. Alltså, ja, det får vi notera att de rapporterade och att John Bolton är John Bolton och hans Bolton Han är, ja. han är fan med min favorit. Ja, han ligger bra till. Den kan fan ingen jävel ta på allvar. Alltså. <laughs> Snacka om jävla dår, alltså Ja. Man måste skratta varje gång man går hem från jobbet. Om det han är skådespelare så är det bara att mm. mm. Här tar vi lite annan vinkel på det här. Men kan Europa ha en försvarsallians mm. utan USA som är stark nog att stå emot Ryssland? Går det ens att kasta loss från världens främsta militärmakt? Vissa bedömare anser mm. att Europa måste börja tänka på en mer självständig försvarsstrategi. Till och med Anders Lindberg har tänka på det, så här. på grund av både Trumps och Rysslands oförsägbarhet. Polens premiärminister Donald Tusk sa häromdagen att Europa måste vakna upp. Han tycker jag är direkt osympatisk och jag får, kommer få äta upp det, alltså det börjar jag ana här. Ja. Alltså han har varit osympatisk alltid. Ja, ja, ja. Nej, ja. ja, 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 ja. ja, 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 jag är väl också beredd. Och å andra sidan kan man ju inte ta så stora risker med en sån som mig eller dig. Man måste ju börja för hundra år sedan med de där liksom. Och reta gallfeber på oss liksom. Ja. Och, och, och man vet ju att det tar ju rätt lång tid innan vi, vi liksom sväljer för treten, liksom och konstaterar att äh, fan också. <silly> Nej fan, jag är proffs på det. Det gör jag så <laughs> ja, det, är som, det är du som brukar säga det att man inte byter åsikt i steget liksom. Nej, det händer fan inte varje gång. Nej, nej. Men det, det, det tar kortare och kortare tid. Men... Ja, ja. ja, det gör det flera gånger. ett behov. USA ja, ja. är i alla fall ja, mittpunkten i NATO, och en tungviktare som är svår att ersätta. Mm. Och, och ja, Mm. Det är viktigt att EU vidareutvecklar sin strategiska självständighet och investerar mer i sitt försvar. Ja, det är nästan jo, omöjligt att Ska de jag... köpa amerikanska vapen? Nej, jag vet Det fan vad dumt det här är. Alltså. Eller riskerna. Det är Nej, bra. det här är så jävla... Men vi måste göra det här nu. Alltså. Det är... Nej, det måste. Jo, det måste vi. För det är ingen annan som gör det här nämligen. Du och din jävla pliktkänsla. Ja, men det är inte så dåligt ändå faktiskt. Nej för den Carl, för utan den hade vi inte varit där vi är. Det. Ja, i alla fall då. så, så ja. eh, Trumps tidigare kritik mot Nato och krig har redan fått europeiska länder att satsa mycket mer på försvaret. Framhåller man från olika håll. Det finns en hake. Det är USAs kärnvapenparaply. Europa har inte förmåga att avskräcka med kärnvapen på samma sätt som USA, så vare sig i volym eller räckvidd. Nej, fin... vi har bara två kärnvapen ja. i Frankrike och, och Storbritannien. Ja. Jag har visserligen små arsenaler med kärnvapen säger man också. Då. Och, och, ja, det ser ja, Säger en biträdande, general, biträdande generalsekreterare och nu framstående politisk medarbetare vid European Council of Foreign Relation. Ja, ja, men... Den fina liksom. Ja, ja en gammal förtjänstfull institution ja, som precis, bara alltså. gjort gott här i världen. Ja, exakt mm. alltså. Ja. Record uh, men, men, men hur mycket de skulle kunna använda dem för att hjälpa sina allierade under undvika förhållanden en öppen fråga säger de till tidskriften Politiker. Man kan väl säga så här att uh, när, när finns det en strategisk nytta för Frankrike, att England och England att begagna sig av kärnvapen? Alltså, är det om Ryssland tänker invadera och använder kärnvapen i de här invasionsföretagen? Eller hur, hur, hur tänker man här egentligen? Inte alls. Låter inte det här liksom... Mm. Jag menar, och, och varför sitter vi och nu har vi väl läst typ sex artiklar om samma sak. Men, men det beror alltså på att repetition är lite grann av i de här sammanhangen. Det är kunskapens mode definitivt. Man måste komma ihåg det här då. Liksom. Ja men när, när exakt ska man då strategiskt och operativt använda de här kärnvapnen och till vad? Ja mig jag så finns det inte militär som ser någon strategisk. Nej det är men, ju det. Alltså, de ja. Det är ju det ja. Ja. Och ändå finns de här jävla vapnen. Jo, men då då? då? då kan man väl men säga så här, måste ju tjäna på och, och, det och, och Om det nu är så att det är en jävla skillnad då om USA är med eller inte är med. Och, och den här skillnaden är till avgörande delar bestående på volymerna eller mängden kärnvapen ah. alltså. Ja. Det som det inte finns någon militär strategisk användning för. Då blir, då blir det alltså konsekvenserna och liksom i det här, eller slutledningen här måste ju bli då att det som står till buds för Europa nu. Det är att skaffa sig en motsvarande kapacitet som den som USA drar bort ifrån NATO. Så blir det ju oundvikligen. Ja och det kommer bli dyrt. Mm. Ja det kommer att då. Ja. Det kanske kan, kan rädda ekonomin. Kanske jobben i Karlskoga. Det hade varit fint. Då. Ja. ja, precis. Ja. Ja. För de behöver jobba där med. Ja. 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 ja, De kan inte bara sitta där och undra och kolla i kort hela dagarna. Ja. ja, konstigt. Alltså, man behöver inte vara så alarmistisk. Då. Även om Trumps uttalanden är oroväckande behöver vi inte vara försiktiga med att vara alltför alarmistiska och att USA verkligen lämnar NATO i Europa och måste försvara sig själv mot Ryssland. Vi är långt ifrån ett sådant scenario, säger han och tillägger det ligger inte i USAs strategiska intresse att bryta med sina allierade partners i Europa. Men frågan är hur mycket hjälp en Trump-ledd administration skulle ge om en NATO-allierad attackeras. Ja. ja, det kan man det ju är väl ingen fråga? Trump ja. har väl sagt noll? ja så det är väl ingen fråga längre? Nej. Jag tyckte det, det är han besvarat. Jag tror, jag tror han har klara problem med att om det blir åka av eller bära av i Europa att den amerikanska befolkningen är så särskilt pigg på att amerikanska soldater ska åka och kriga där. För vad då liksom? Mm. Mm. Inte minst med tanke på vad de har fått sig till livs de senaste sju-åtta åren. Ja. Ja, det här kan bli ett knepigt mm. test för NATO. Ryssland kanske gör en mindre attack eller ett cyberangrepp mot, en Baltisk, mot ett baltiskt land och frågan är om Trump kommer då att vilja agera. Grundfrågan är hur allvarligt måste ett ryskt angrepp mot ett land vara innan NATO kommer till landets försvar? Hur ska graden av allvar definieras? Ja, det här tror jag är frågor som folk behöver tänka på, det är Därför sitter därför vi sitter och kör de här gång efter gång nu. Tröskeln kan här antas bli högre med Trump än med Biden, säger man. då. Men att USA blir kvar i Nato kan anses vara tämligen säkert, tillägger det Ja, att hela konceptet med Nato är stabilt i grunden och starkare än fyra år med Donald Trump vid makten Ja, man ska inte utesluta att Ryssland kommer att testa alliansens enhet och solidaritet under de närmsta åren. Och det tror Aj, jag... Nej, det ska man nog inte. Nej, det tror jag. Det kan i... ingå i hela konceptet. Det, det tror jag kan ingå i hela konceptet faktiskt. Ah, och jag det tror det. det kan ha att göra med de här... Ja, äh, äh, corner casen och alltså, Scare event-grejen alltså. Ah. Mm. Och kanske går det via Nordpolen. Det kan gå via Nordpolen, det kan finnas inne i Östersjön eller... Whatever, det finns en rad olika grejer. Överflygningar av... ja. Däremot tror jag inte vi får se något nukleärt krigshot. Nej men det kommer vi ju inte... Jo alltså det kommer säkert skjutas av sånt där och det kommer... Jo, jo, jo. jo, nu vi får det efter år sorterat ut för att som ska bestämma i USA. Ja, Men det verkar ju, om det är Super Tuesday som gäller så här, då vet vi att det är Joe Biden fastställt mm. så att säga. Då kan alla andra mm. gå och lägga sig liksom och då mm. blir det ju upp till DNC, då den inte så korrupta organisationen, och bestämma vem kan det bli då? Ja, Och, mm. och, och, och där är, står ju Clinton för all finansiering, eller har gjort och så det, det, det är inte så mycket att be för. Och, och då, då, då blir det Michael alltså. Ja, men det, det verkar ju komma, verkar ju få, de verkar ju få familjeproblem. De har ett, ja, ett till barn i, i sänghalmen här. Det, det verkar vara som någon har riggat det här med Russia. Kollusion alltså. mm. Ja, ja, ja. Och, och ja, man vet ju aldrig hur mycket det där kommer. Sen har vi Uranium One och, och så vidare här. Mm. Oh ja. Vi ja. har så vi klarar oss. Det är mycket ja. ska veta. vetas över på ja. kort tid. Svensk minirobot ryktas användas i Ukraina. Jaha. Och då ryktas det väl. Det har vi läst om de sista dagarna att den är ju där. Ja, det sägs ju så i alla fall. Ja. ja. Men nu ryktas det helt och, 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 och Ukraina sak i vår var det ju sagt då enligt den utrikespolitiska förklaringen för 2024 i morse då. Tobias Billström. Mm. Ukraina sak i vår också. Ja. <coughs> ja. No. Ja, bottniska handelstvånget så... fanns ju 1350. Det var ju länge sedan. Mm. Vems sak är inte vår? Vad det verkar. Ja. Det är ju vi har lagt oss i precis överallt hela tiden. Eller vi och vi. Ja. Och då ja. mm. visade sig det här är en hybrid med Boeings GBU 39 utformad för beskjutning från flygplan. Och, och ja. Det här, ja, fast de hade ju inga flygplan. Nej, de just det, på då, då gjorde man om kapitel. den här. Heimars eh, systemet då, kunde användas för att leverera mm. de här då. Och, och jag det fan. Och kunna alltså, skjuta det... dem från marken. Ja. Och den är som Heimars då, har eget drivsystem naturligtvis. Varför skriver man det ens? Ja. Är det någon annan som ska bära? Ja. Och, och den är GPS-styrd. där med Ja, vad ska man säga? Telekrigföringen alltså. Telekrig. Telekrigmiljön, ja. Mm. ja. Den är av vital betydelse faktiskt ja, i, i, ja. i det moderna kriget. Så är det. Ja, jag... Ja. Mm. Och jag kommer fortfarande ihåg det Svarta havet när ryssarna skickade ja, ut en ja, ja. gammal båttunna och flög över ett hypermodernt fartyg som blev helt utslaget. Ja, no. och som sagt Tobias Billström presenterades i utrikesdeklarationen 2024 på onsdag morgonen här onsdag nu och, och Sveriges relationer till de nordiska och baltiska, baltiska länderna ska prioriteras. Och det kan man betänka, så det är ju Sveriges svenska saker. Liksom. Men, men den viktigaste delen av Sveriges utrikespolitik är att stödja Ukraina så länge det behövs. In i kåklet alltså. Ja. Så länge det behövs. Ja. Om, ja. Om alla helt plötsligt vaknar, vi vaknar upp den här dagen och alla dumma blir snälla. Då, ja. behövs det, då behövs det inte längre. Men, det är, men är möjligt att det kan hända nästa vecka. Men ja, är... ja, okay. alltså, ja, Politiskt, humanitärt, militärt och ekonomiskt. säger han. Regeringen förbereder nya militära och civila stödpaket. Ukrainas sak är vår. Ja, Ja, Billström säger även att eh, Sverige välkomnar att EU nu har lagt grunden för att kunna använda ryska frysta tillgångar till stöd för Ukraina. Eh, det där har Ryssland sagt något om. Ja, jag vet inte. Om Billström <laughs> säger även att Sverige välkomnar mm. då kan man väl säga att eh, då kan det väl bli en liten tillbakakaka på det kanske. Man ska vara försiktig var, med välkomna. Hur mycket var det Carlsberg och Otto grammarna fick betalt för? De fick ingen betalt alls? Nej, just de var ja, det var nog det, men de de mig mig att att man slapp betala. <laughs> ja, kanske det, jag vet inte. Ja, ja det gick ju ja. så. Och, och Tern Guldbrandsen, han säger man saknar ord. Sitter stackligt så jävla hårt att man öppet erkänner att man stödjer nazist... ja, paket i mm. Ukraina. Det är högst osmakligt. Nu får väl... ja. Det, det är ju liksom... Vad ska man säga? Ja. Man kan säga så man avslutar där, Anders Tern guldbranden. Fast optiken är glasklar. Ja, ja kan man säga. Ja. Och Super Tuesday är alltså USAs presidentvalsdag i februari, eller i år då den 5 mars. Då det mm. största antalet amerikanska delstater håller primärval och eh, valmöten. Ungefär en tredjedel av alla delegater till presidentens nomineringskongresser kan vinnas på Super Tuesday. Och det är den 5 mars och då pågår ju den här stora övningen eh, samtidigt. Och då är den det största ju, så säger, genom tiderna. Så, så innan dess är det inte trovärdigt att eh, Kommer någon ny... Nej, det tror jag inte på. Mm. Äh. Och det här med partier det verkar ju jättekonstigt. Ja de har upplevt överlevt sig själva. Ja, kraftigt. Port, port i politik. Jag vet inte vad, vad mer ska vi säga om det som inte har sagts. Jag vet inte. Ja, när Anders Lindberg säger att eh, Trump, Donald Trump har tyvärr rätt i att Europa är för svagt. <laughs> Då svider vi honom, det kan ah, jag lova. Ah, ah. När han tyvärr måste ge Trump ah. rätt. God, ah. precis. <laughs> och Estlands premiärminister Kaja Kallas har blivit mm. eh, uppspikad på en sån wanted poster, eller på på Ja, bröda, <laughs> hon, Dead or Alive. <laughs> ja, hon och bröderna Dalton där alltså. Ja, <laughs> Och de, ja, nej, de ska liksom. hållas ansvariga för krigsbrott. Ja. ja då, alltså, och skrota en massa monument. Ja, ja. Ja, ja, de kommer ställas till svars för brott mot minnet av världens befriare från nazism och fascism. Mm. För att ha förstört då. Och, mm. ja, och då stödjer Minus vi de här monument. dumheterna i Ukraina. Det gör vi. Fullt ut. Ja. Mm. Och sen tar man från rysk sida upp det här med Dresdenbombningarna också. Skulle mm. det vara konstigt? Värt att fundera på. Ja, faktiskt. Ja, det var det ju som det stod där, det. det fanns ingen militär, så det, det där var ren jävla terrorbombning för att visa ryssarna att... Vem, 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 vem var den värsta? Vem, vem var så vidrigast åt i den här historien? Men Och jag urskuldar inte nazisterna, absolut inte. Men det fanns inga goda kockar i den så. Uh. Nej. Nej Men du det det om, man, om man nu hade tillverkat en massa skit också då som innan man inte fick tillverka. Mm. Visst. Vore det inte, inte lika bra att platta till det då, ordentligt? Man kan bara konstatera att det som fanns i Dresden innan de bombade fanns inte kvar när de bombade klart. Den var det en Så kan man säga det ja. Och som sagt det, fanns ingen, det finns ingen militär strategisk förklaring till att det gjordes. Var det, är det 80 000 tunnor eller är det 80 000 ton senapsgas där utanför? Ja, ja i, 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 det, roll. nere i södra Östersjön. Ja, det är ju rätt så mycket. Mm, det, ligger, så. Mm. det är mycket. Ja. Hur hamnade de där och det... varför? Bra fråga. Vilka så, var... En annan... Det var väl de som annan... inte ville ha ansvar för det verkar det som. Så kan det vara. Va? En annan ja. bra fråga. Det är inte så att de här behållarna rostar? Eller? Ja, nu gör det inte så mycket i saltvatten där tydligen. Men ja, det är de i alla det fall... Det, ja, ja. Men, men, men det är mera dåligt än bra tror jag? Ja, men, visst, det är sant. Ja. Man, ja. är mer dåligt än bra, helt klart. Det är ja. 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 Och som sagt det där med ansvarstagande är sådana här historier. Mm. Mm. Den är inte överväldigande alla gånger. Nej, det är inte det. Vill jag inte det? Och i Kanada vägrar man att lämna ut den detta SS-mannen Hank till ja. Ryssland. Ja. ja. Det är mycket nazism nu, tycker du inte det? Mycket nazism i hela Europa. Det går det om och historia. om igen och runt, runt, runt. Och det verkar och så... precis... Ha... Är det så att Sverige har gjort upp det här? mer nazism. Det att jag har den här boken stående där bakom, eller fall någonstans på, bakom. Det här med tidningsurklipp det, det verkar ju precis som att äh, det fattas lite. Det är lite Coburgåta, det är lite prinsessbröllop, det är eh, ja, Coburgåta eller windsor vilket man vill då så där tidigare och det verkar, verkar konstigt alltså. Ja, det är nog med han MacGregor, faktiskt. Jag tror, att, jag tror också det. faktiskt. En viss revision mm. är nog nödvändig. En viss revision av den skandinaviska mm. andra världskrigshistorien är mm. nog nödvändig. Ja. Urban Andersson är ofta på hugget, så även i det här caset. Han säger så här. Konst, konstigt att så stora delar av makteliten skyddar nazister till vilket pris som helst. Mm. Jag hoppas att fängelserna räcker till. <laughs> ja... Mm. Ja. Ja och Annette Bertilsson, nja. Det är det så underligt egentligen? De måste nog göra det här då så. För, för det är vad som ligger dem själva närmast. Mm. Och, och det kan ju mycket väl vara så alltså. Att många nu just sitt yttersta för att rädda sitt ja. ja och i, i alla händelser kan man ju säga så här. De tycks inte ha gjort tillräckligt stora insatser tidigare för att klarlägga den verkliga historien. Nej, för då hade vi inte varit där vi Nej. Nej, det kan man ju säga. För det är ju svårt att säga. Ja. Faktiskt. ja, men lite så va. Mm. Ja. Smål. Faktiskt ja. Och sen kommer det en jättekonstig här Times of Israel där alltså. Ja, ah. judar i ah. Arizona. Ja, de, de försöker stoppa nu att Arizona ska använda cyklon B i, som avrättningsmetod. De kallar det grymt och barbariskt. Ja, men det måste, det, det måste väl vara det mest effektiva? Du tänkte så ja. Eller har jag missförstått det här något? Jag tror vi är billigare med en blykula Fine liksom. Det beror på vad man tar som viktigt i ekonomin. Oh, oh, Effektiviteten. Oh. Det är många parametrar som ska vägas in när man ska ta livet av folk. Ja. Oh. Mm. Är det bara judar som, som, som inte ska Gasas med cyklon B eller är det religiöst? Då? Bli, man blir man religiös jude så får de inte använda den metoden. Hur fan funkar det där egentligen? Jag tänker nu om du får en judisk människa som åker på en dödsdom i Arizona. Ja. Då blir det ju lite osmakligt att avrätta den här människan med cyklon B. Faktiskt, det blir det. Ja. Men är det, då är frågan är det mer smakligt att avrätta någon annan med det? Ja, jag vet inte. Det här jättekonst... Är det småkligt att avrätta människor? Jättekonstiga ja. frågeställningar. Jag undrar om inte det här är intern liksom reklam, Times of Israel. Det vänder sig väl folk, främst till människor i Israel. Jag tror inte det är, är det så många svenskar som läser just den här faktiskt. Nej. som på din Facebook-sida. övrigt. Nej ja, det var ju jättemärkligt eller kanske inte så märkligt. Nej. Och som sagt Jesse Waters <laughs> just då. Just Arizona. Ja naturligtvis. Ja, naturligtvis. Ja. Och, och det, det verkar ju vara precis som att, att Obamas CIA har, har satt upp det här uh, Russia hoax då. Med mm. hjälp av Five h Eyes. Hillary var inte helt ensam om det. Mm. Nej. nej, nej. Det hennes delaktighet är ju bevisad, bortom oh, oh. dokumenterad och allt. Oh. Ja, Det är sant. Det finns inget kvar oh. att säga. Men hon var tydligen ensam. Ja, oh. mm. oh, som sagt. Vem kunde anat. Mm. Det är kul att se det här komma fram nu, men ärligt talat det är åtta år sedan är jag höll på att och i de här sakerna. Ja. Mm. Jag kan lägga på ja, ett just. par år. Ja, ja. inte Russia Hogs för den nej, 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 nej. Så, <laughs> men visst, fine. No. Gabbard <laughs> mm. mm. ja Hon är bra, fan Ja, Nu dyker hon upp här plötsligt. Så. Hon gör det ja och är mm. inte helt nöjd med media. Nej, vad ja, konstigt. <laughs> så här i eftertidningarna av Tackes intervju. Ja precis alltså. Det blev liksom någon, det hände massa saker där sådär. Mm. Och ja. Upp kom hon liksom och sa massa ja. bra saker. Som och tänk att han ändå ha. sitter då, för man får ju säga så här, även om den här killen var oss kanske inte har några 80 miljoners... Men man kan säga så att om Tacker dyker upp där så då får han ju några miljoner. Då får det. han ett par till ja. Det kan man, säga, så kan man säga. Ja så är det. Så Karlsson är hjärtligt välkommen att höra av sig här. <hör> man vill, vara med. Vila, vill han vara med på mys så går det jävligt bra alltså. Jag ställer min plats till förfogande direkt. Alltså, ja, Inga ja. som helst det. Mm. Men å andra jag är gärna med Ja, prata med ja, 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 ja. Tacker Carlsson. Ja. Ja precis alltså, det hade jag också Det tror jag, jag hade gjort. varit jäkligt ja. skoj. Ja. Det hade varit intressant. Faktiskt. Och, och då lovar jag att hålla mig torrare och tråkigare än någonsin. Alltså. Mm. Jag, han garvar ju fan med än vad jag gör till och med. Det är nästan så alltså. ja, och, och nu verkar ja, så jag säga, han, Donald Trump där, han verkar gå hårt åt underlivsporslinet. Han, han påstår att han inte ens vet att han lever. Och Det är inte första gången han använder just de orden. Nice. Eller, men det har han sagt flera Men Jag vill inte säga att han antyder något men... men... Du säger det ändå. Och vi har varit inne på det förut. Ja, det är som det är. Jag vet inte. Men... Ja, det vet inte jag heller. Alltså, men, det låter men en nästan... sak jag vet det är att ska du motverka den här skiten så får du fan ha en snubbe på presidentposten i USA som du har koll på. Ja. Mm. Ik, nu, nu kommer vi till ord. ord. Tungvrickning här. Extrem för de extremt extrema som inte finner extremt extrema extremt nog. Ja. Igen som sagt det är med oh, jag menar, kom igen nu seriös svenska människor snälla råda extrem. Vad ja. extremt för inte extremt. Vem avgör det på vilken grund. Ja. Och jag menar det som är extremt vanligt. Det måste vara helt oextremt ju. Ja? Ja, vad tror du Ja, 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 men vi kommer tillbaka. Vi ska tillbaka till det där i alla fall, till den här jävla rapporten. Ja. Så nu tar vi den här istället, tycker jag. Ja. För att få liksom, lite mera flow i det. Finland, ja, men lite så här. Finland vill ha tillbaka ett eh, antal kranier uh, från Sverige. Och då undrar vi då liksom försynt, vad är det för kran? Är det, det lappkranier? De brukar vi ju stjäla annars. Ja, mm. I den mån vi inte har barn med dem. Det kanske man stal dem ändå, jag vet inte. <laughs> ja, ja, nej, jag nej. vet inte hur Herman Lundberg höll på riktigt där i det rena landet. Då. Herman blev ju pappa till halva Lappland i alla fall. Så... Höll på ja. gjorde han i alla fall. Ja. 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 Och, och det här är nu i alla fall fina lämna in en formell begäran till Sverige om att få återfå mänskliga kvarlever som finns på förvar. På det gamla vanliga stället, allting annat ja, finns då. Ja, ja. ja, ja. Och, och De flesta kranierna finns kvar från utgrävningar av gravar som gjordes 1873. Det är nu är det inte så att jag har kollat det där 1873 års utgrävningar. Inte jag heller. Men, men jag antar att det är mödan lönt alltså. Så jag det att, kan man nog göra faktiskt. när jag tittar på det här mysen så kolla, eller stäng av myset och kolla på de här utgrävningarna av gravarna 1873. Och så konstaterar vi vem det var som gjorde det här och varför. Och då kan man tänka sig att det kan dyka upp såna här Retsius och Montelius och vad heter han då? Löv alls omöjligt. löv Löfstedt men det lär ju dyka upp en del välkända namn för någon som har tittat. på ja, Någon förstod att det kunde vara någonting om bocksagan där och bockgubbarna ja. där. Ja. Ja, ja. Jag vet inte. Jag vet, ja. Har du sett den där med örnen då, Donald Trump? Ja, den såg jag. Men ja. en annan, innan vi lämnar de här kranierna. Jag gillar ju dödskallar. Ja, ja, ja. äh, var, varför är det aldrig någon som... som varför vill vi aldrig ha tillbaka kranier från någon annan? Är det att vi är snälla eller för att ingen annan någonsin har tagit. Alla, alla, alla andra kranier. Vi, de kranier vi har lämnat efter de ska kvarstanna på platsen. Så enkelt ja, det är det med den saken. Kron, det kraniumsamlandet landet. Ja. Likna det. Men ja, Trump och Örnen, ja visst. Ja, det var lite festlig när han försökte bita. Ja, Donald Trump. Ja, för... Det var så ja. jag det skojigt. Det jävla fågel. Ja. Ja. Och Örnen har landat, ja, jag jag, tycker i en Dörds, eller Dörrs kanske? Ja. ja, det är nog Dörds. Ja, jag vet inte. Och, och nu kommer vi då till, till extremismen här då. då. Ja. ja. Jag vet inte vad, vad, vad fan ska vi säga alltså? Ja, vi kan bara konstatera att nu hävdar alltså se på att det finns nynazister i Ukraina. Ja, det kan man ju säga ja. Men jag tänkte eh, mera det här att ja, enstaka individer med kopplingar till våldsbejakande höger liksom, under året res till Ukraina. Ja. ja, det är klart att ja, enstaka aktörer, ja det är ju inte vi i alla fall. Ja, Nej, det har inte varit i Ukraina. Nej, precis alltså. Och sen, jag, jag ser inte problem. De är väl där för att hjälpa Ukraina eller är de där för att motverka Ukraina? Jag, jag har inte riktigt förstått det där Och är alltså. de där för att hjälpa Ukraina så har de ju fan statsministern på sidan. Nej, inte så, Billström Ja. Utrikesdeklarationen säger ju att de är ju fan hjältar mer eller mindre. Ja. De åker dit och hjälper till. Och ja, nu Ukra Ukrainas sak var ju vår. Mm, exakt. Är ju, det är den svenska de förklaringen senaste. idag. Ja, faktiskt. Mm. Och, och, men, men det blir ju lite värre då, får säga, på terrorvaror nu. Svenska antietablissemangsextremister det är garanterat ja. Och, och för, du. förmodligen du också. <laughs> Inte jag, du är det lite mer i så fall. Ja, det är jag ja, helt säker att jag är. Jag är helt, helt säkert värst på bollen i de sammanhangen. Det vågar <laughs> jag väl påstå i alla fall. Det har ju liksom, The Grand Old Man och alla jävla grejer här nu. Ja, men nu, nu vet inte jag, för den här har ju aldrig hetat förut. Nej, den är ny. Antietablissemangsestre... Extreminist. -extre Extre <laughs> <Det> är... <laughs> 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 Vi tar det en gång till. extreminist. <här> Nej, inte menism eller mister. Mr. Mr. Extremist. Extremist, <här> Extremist <här> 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 ja. ja. Ja, det är ett svårt ord. Svårt ord. <här> Men alltså jag, jag, jag vet inte alltså eh, anti extremiteter sådana grejer som sticker ut på samhällskroppen alltså. Det är vi alltså. Vi är AEMR. Jaha, ja ja, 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 ja ja. Men alltså... Oh, oh, var, oh, ja. Den orden. Men jag vet inte, men det är, är, är liksom inte... Jag vill inte säga så här men Bygger det här på någon form av åsiktsregistrering? Oh, fan. Hur, hur kan de komma med en sån där utan att åsiktsregistrera dem? Eller är det genetiskt? Det kanske är så? Det ska jag inte se. alltså Det vet inte jag. Att om de, om de har tagit genprover på det och så ser det att här har vi en sån där och här har vi en sån där. Ja. Det vet inte vi. Ja. Och där har vi judiska raser och Men en annan nazistraser. Jag Ja ah, mm. men en annan alltså, det är det här med våldsbejakande. Ja. Ah. Det, det, jobb... det är genetiskt. Det ah, men Jag tänker mer så att all, alla som jobbar inom jag skojar. Ah. Mm. Ja, det militärindustriella komplexet. De är våldsbejakande. Ja och... ah, det måste väl ses ah. som ah. så ah. eller. Ja. Ah. Finns det någon mer våldsbejakande sysselsättning än att göra bomber och granater och missiler och kulor och krut? Och... Ja, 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 våldsbejakande ja. var det ja. Det är, ja, det är jättekonstigt alltså. Verkligen. Nej, det är inte konstigt. Det ja. är idiotiskt. Nu. Ja, ja, nu börjar advokaten Egerman bli, dyka upp på bilder här, det är Ove Norberg förstås. Som, som, apropå det, blir det krig? Ha, varför skulle det bli krig? Jag ser det, säger det, ja. säkert. Det kan inte bli krig när någon har mycket bråttom. Nej, det kan det inte bli. Alltså, han måste dra då. Ja, ja, och nu verkar det verkligen dra ihop sig. Ja. Nato, ny Natochef inom några månader. Ja, det kanske går lika snabbt med den här Natochefen som det gjort för Sverige att komma med i Nato. You never know before you know you know. Nej. Så vi får se. Som ja, sagt, det sagt: inte cirkusen vi vet. I... <laughs> <Nej. laughs> cirkusen är i stan och det är bara att bänka ja. sig och se den ja. efter. Ja. Ja. Men alltså med, med allting sagt, som sagt av Stollenberg. Att han får sitta kvar. och har suttit så länge. Ja allting. det säger bara vad det säger. Om det nu det, är ju prostatens ja, stil. Ja, ja, ja. Det är ju fan ja. fantastiskt bra alltså. Mm. Och en annan jag fick reda på, jag vet inte om det stämmer, men det tror jag nog. stämmer. En högst trovärdig källa faktiskt. Han är till och med från Norge. Från ja. Han berättar att Stollenberg har gått i Waldorfskolor som liten. Ja. Mm. Och det ser jag faktiskt som något positivt. Ja det behöver inte mm. vara så dåligt. Kanske. Det behöver inte vara dåligt. Nej. Nej. Det är ett lite, lite intressant perspektiv att veta. Mm. Och Dmitri Medvedev han håller flaggan högt alltså den ryska. Det gör han. Flaggan ja. eller den ryska fanan ska jag säga till honom. Mm. Ja. Raka pucken. Ja och trappar upp allt vad det går alltså. Mm. Ja tar upp för människor att kliva mot sin egen förståelse. Ja, nu må, måste folk faktiskt... Ja. Mm. ja. så eftersom vår militära kapacitet alltid är ojämförlig kommer vi helt enkelt inte ha något annat val eller något val. Svaret kommer att vara symmetriskt. För att försvara vårt lands territoriella integritet kommer ballistiska missiler och kryssningsmissiler som bär speciella stridsspetsar att användas. Ja, och, och Det här är baserat på våra militära doktrindokument och är välkända för alla. Det här är precis eh, den där apokalypsen, slutet på allt. Alltså. Och Det är därför som västerländska politiker måste berätta den bittra sanningen för sina väljare och sluta ta dem för hjärnlösa idioter och förklara för dem vad som verkligen kommer att hända och inte spela det falska mantrat att göra sig redo för krig mot Ryssland om och om igen. Precis så, jag har inte en bokstav att tillägga. Nej, lite grann. Va? ja Kriminalvården går upp i stabsläger då och, och, och jag vet inte, det här är ju mycket udda pryl nu. Ja det är en udda ja, faktiskt. Alltså, det är fan om man varit med om man det måste man, måste år man säga. Alltså. Och, och vi undrar vad, vad, vad den här historiskt kraftfulla expansionen möjligen kan tänkas grunda sig på för någonting. Kriminalvården går alltså upp i stabsläge kring platser. Ja, meddelade de i ett pressmeddelande på tisdagen igår att alltså, myndigheten planerar för en historisk kraftfull expansion. Ja, jag vet inte, förväntar de sig många brott eller är kön till domstolarna så stor och de har fått nya resurser så att nu kommer det bli fler dömda. Vad är det som ska hända egentligen tror du? Ja, ja, jag tror ingenting, jag förväntar mig att bli informerad av det men det ja, blir ja. Inte. De bara... De bara liksom, ja. ja, ja det de bara att så är de förklarar inte varför mm. svensk medier är ja, ett mm. Det kanske är för att eh, då skulle det bli, eh, ja, eller så kanske? Så visst, va. Mm. <laughs> Kriminalvården under, nämligen under flera års tid haft platsbrist som förvärrats under de senaste åren. Och nu förväntar man sig alltså en historiskt kraftfull expansion helt plötsligt. Ja, mm. från en redan pressat läge alltså och kanske oh. är redo att ta i tur med gängkriminaliteten. Ja. ja, man har ju börjat prata om det här med båtar och alla möjliga konstiga varianter. Mm. Ja. Och vissa av platserna som planeras att öppna 24.25 kan komma att bli kraftigt försenade, skriver myndigheten och det gör att läget idag skärps ytterligare. Ja. Jag vet inte. Nej, det är inte lätt att veta. Ja. Är det något på gång tror du? Ja. Men det är alltid något på gång. Ja, jag, är de skulle ha 36 000. Det är bara 5 000 i regeringskansliet. Finns det fler? Alltså? Ja, det... Några tid finns det nog faktiskt. Ja, jag tror det också. Det mm. är mm. Faktiskt. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Ja, det är jävligt speciellt. Eller? Ja, faktiskt. Och, och det verkar som Stridsfordon 90 vilar, vilar sig nu. Alltså. <laughs> Ryska ambassad och ambassaden. Ja, de, ja. de postar lite Twitter-inlägg. Ja. Ja, de säger att Stridsfordon 90 är trött och ligger och väntar på de andra. Ja, ja. och så ser det ut på bilden faktiskt. Ligger där på sidan. Den ligger på sidan. Där, så, och lite vilar och, och sover lite. Ja. Ja, vilar. Väntar. Ja. På mm. andra. Mm. Och i, nu har det väl varit, och den här flickan i Söderhamn så, hon förgiftades av fosfin, alltså det är något mm. eh, novichokliknande liknande häpnadsväckande. Novi. Exakt, ja, jag har en känsla det också. Mm. Det, det vet vi eftersom vi inte har några referens, något referensmaterial. Mm. Så bra är vi i det här landet. Mm. Det vi, vi vet saker utan referenser. Vi är ja. grymma i det. Vi är inte ja. bäst bara. Mm. <laughs> ja. Konstigt. En annan sak som var med den här jävla är tydligen att det kan tydligen bildas om man gör metamfetamin. Ja. Du var det inte någonting med snark och Söderhamn? Jo, och det ja. Hade inte det med tullen att göra också? Jo, då. Hade det varit? Och var och ja, just det så ja. Men så var det. Ja. Och det har med andra saker att göra också. Ja. Människohandel kan man ju bara Ja, jag såg att Elon Musk använder beteckningen GM när han hälsar god morgon också. Sådär, apropå Ach. ingenting. Det heter männen... good på engelska män. Ja, här, här är männen bakom bin Laden, misstänkt för 3000 mm. mord. Ja, men det inte det där konstigt? Det som jag tycker är konstigt är att den här rättegången på Guantanamo här nu då, den drog igång imorgon. Alltså jag förstår det. Ja. Änsin, det är det första jag ser det i svensk media. Ah. Men du, hur fungerar det där om man ska in bevisning i ett rättssystem? Ja då är det bra om du åtalar någon som kan försvara sig, för de får lägga, ut, lägga fram sin, sitt försvar. Ja men så kan man <laughs> <väl> tänka sig? <laughs> Fast det går ju inte, alls, det står i artikeln också, en av de åtalade är alltså så jävla torterad, han kan inte ens vara med. Nej. Ja. Men den kanske finns dokumenterad den tortyren? Så skulle det mycket väl kunna vara. Jag tror ingenting är odokumenterat faktiskt. Eller tror du man chansar på det där med tortyrtanten? Hon behövde inte vara med? Nej. Nej, men det var länge sedan vi hörde något om det. Ja, det var, det, det var ju det. Det här borde ju hon men... vara aktuell för. Det kan man tycka. Ja. Det är väl inte helt omöjligt att hon, men ja. Man Tänk om de har tänkt på de där grejerna också? <laughs> vilka de? Ja jag vet inte. Någon? Någon Vi ja. vet inte vilka det är. Nej det är vi inte men vi vet. Vi det kan, tänka, händer vi kan, mot vi kan tänka oss att det finns människor som motverkar den djupa staten. Ja. Och vi tänker oss det beroende på det vi observerar de ja. om Men du. Om, om jag inte liksom helt ut och cykla här nu så känns det så här. va eh, Ja, det här med Russia gate och, och det här med presidentimmuniteten. Mm. Och vänta nu ska vi se här. Här är männen bakom bin Laden, ja Wanda eh, bin Sultan var väl inblandad det där, vill jag bestämt Och Kände inte han någon som hette bors? Det vet Det gjorde han ja. Hyfsat väl dessutom. Du, det är väl dokumenterat. Tror du att det här kan ha med det att göra? Ja. Kan det vara så jag att det är tror... planerat att det kommer nu i tiden därför att det nu är tiden det ska komma? Därför att det är nu... Nej, det vet jag inte. Nej, därför tidigare har ju då, han har ju haft åtals-immunitet hela mm, ja, Tror du det? Ja, jag har ju alltid tyckt att han går som en jävla schimpans liksom. Ja. ja, för jävla illa ser det ut alltså. Ja. Brea höfter och Äh, fan. Inte, inget, Hur fan kan det vara en rasist det där som ser ut sådär? Liksom? Är det en självhatare eller vad fan håller han på med? Liksom? Ja, jag, jag, jag begriper inte det där riktigt. Det är inte lätt. Han verkar ju... Jag skulle säga att han sitter kvalificerat på till, till. Det är faktiskt så. Ja. Ja. Ja, förra veckan visade hur galet valåret 24 verkligen är. Alltså. Ja, turerna var så många och så bizarra eh, att det knappt rapporterades att delstaten Nevada på torsdag faktiskt utsåg sin republikanska presidentkandidat Donald Trump. Donald Trump vann. Var det inte något med det här slagskeppet Nevada? Jo, det var det Ja. ja. Tänk de där båtarna, de är som, som, jag vet inte vad. Små signaler. Ja. ja. Och, och mm. eh, Nicky Haley kastar in handduken i förväg. Ja. Mm. Och Haleys öde beseglas då den första tisdagen i mars. Då har ja, republikanska primärvalsväljare i, i en hel drös delstater gått till vallokalerna. Ja. Nikki Haley så hur beseglades när de förlorade till någon av ja. <laughs> de sista. Ja. ja, jag vet inte. Vad ska man säga? Nej. Ja, man vet ju ja, det är att ja, det är det är svensk media de håller som de har det nu. Ja. Det också, för de är ju jävla tråkigt att äh. sin naturligtvis. Ha ha ha. <laughs> ja. Ja. Och, och, ja, när det blir en lustig dans. Ja, det blir det alltså. Mm. Ja. Och, och man kan väl säga så här. Ja, samtidigt umgicks usa högers ledande opinionsbildare, Dacke som med Vladimir Putin i Moskva. Och vid ett valmöte på lördagen hotade Donald Trump på, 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 på att på nytt att lämna Nato-allierade i sticket. Ja, han sa till och med att han skulle uppmuntra Ryssland att göra vad de ville med länder som inte betalar sin beskärda del av alliansens försvar. Trumps galenskaper borde innebära att han är chanslös. Istället står vi inför en valrörelse med skyhöga insatser. Men gud vad hemskt alltså. Hur, hur kan det göra någon chanslös som går ut och säger att jag tycker att folk som, om de inte betalar så ska de inte få det. Då? Ja, jag vet inte. Det uh, är ah, jävla märkligt. Ja. Uh. Mycket, mycket märkligt alltså. Uh. Men är, det nå är det någon befolkning som verkligen borde fatta att man betalar för och då så, så skriver En kommentar skriver så här, helt uppenbart att det ens ledarsida i partisk i sin artikel och att det är en påverkanstext. Ja, det är precis så. Men vilken påverkan och vilken effekt är det här egentligen? Är det mm. kanske tanken att man ska genomskåda vad det här är för någonting och, se att, och inse att det är faktiskt det som är tanken bakom det där. Och, mm. och, och, och så kommer en återkommande skribent och, och, och de skriver vad husse vill att det ska stå. Och det kan man säga det är sant, men då gäller det att tänka på vem det är som bestämmer. Det. Som är här är ju liksom ingenting som leder till någonting gott för den djupa staten. Nej, det är Nej. just och, detta nu när man och, tittar på och, då, det. det. Det är inte mycket som leder till gott. För det, här, det här är lite av grejen då. att man får liksom inte tro att kommunikationsnivån ska sänkas till barn Det handlar om att lyfta bebisarna det till om att, att, att lyfta de blir så, så gamla alltid, som de ja. egentligen är. Mm. Det handlar om att få individer att lyfta sig själva, att utvecklas. För det är bara genom att individerna utvecklas som samhället kan utvecklas. Och det gäller inte minst i de här pedagogiska sammanhangen. Kanske till och med främst. Det skulle kunna vara Ja, ja men så skulle det kunna vara. Nu när mm. du säger det alltså. Ah. Ja Det är dags att lämna de här gamla invanda tankemönsterna ah. så alltså, fort du ser en artikel att ah, fan, de bara skriver som... Nej nu skriver de för att ah. folk ska se att de skriver som de skriver. Och det här har ju hållit på lite. alltså ända sedan i måndags. Och ett ord från Trump och alliansen är död, Therese Larsson in som ans får anses vara en eh, lika god paradin i vår Herres sager eller vår tidigare Herres i alla fall, eh, som någon annan alltså. Ja. Och så man, nu skulle ju USA strunta i NATOs artikel 5, själva grundbulten i försvarsalliansens existens. Alltså. Ja. ja nej, sagt, de det, är döds, det är en dödsdom igen. för NATO. Det, alltså, det måste in i huvudet på folk alltså. Mm. Och, det, och det hjälper liksom inte att, men det går inte att plocka ner det på lägre nivå än så. Nej. Det, det går inte. Mm. Ja, hur skulle det se ut? liksom Hur låter det? Hur formuleras mm. det? Ja. Men Hultin hon, ja, hon är inte så tappad ändå. Alltså. Ja precis, alltså. men en president säger öppet att Putin får göra vad han vill. Ja, USA tänker inte rundsätta så i praktiken NATO dött i alla fall, då säger hon. Så är det är ju sant Så då spelar det ingen mm. roll om USA formellt fortfarande är medlem eller inte. Men med det sagt så finns det en sak som är viktig att notera. För även om Trump under sin första presidentperiod ofta antydde eller nästan hotade att han skulle strunta i artikel 5, så var det aldrig något han sa offentligt. Så långt var det aldrig går. Vad han gör den här gången vet vi förstås inte, men hans tal om någon förberedelse som görs tyder på att det är en revanschlysten, mer radikal och självsäker Trump som nu kanske får sitta i ovala rummet igen. Kanske innebär det slut för Nato. Eller så gör han Europas politiker rent av en tjänst och tvingar dem att ta ansvar för sin egen säkerhet på allvar. Ja. Jag skulle nog snarare påstå att han gör Europas befolkningen en tjänst. Ja men han gör Europas politiker en tjänst också. Ja, de ja, kan ja, inte ja. hålla på som de har gjort. Nej, är fine, fair enough. Ja, det... de Politikerna är ju ändå en del av befolkningen. Han gör hela världen Kristersson ja, ja. ja. där som, som... Ja, men vilken jävla ledare i krig liksom. Det är killen man vill ta rygg på. Vet du. Ja, helvete. Ja, alltså. ja, ja. Du och jag Krille. Ja. Ja, mm. och, och Det verkar ju som att de religiösa judarna, det finns väl inga andra i och för sig, då, men de religiösa judarna börjar liksom höja rösten för det här med Palestinafrågan och, ja, och Zionism. staten Israel och så där. Och sen kommer en sumvalt. Mm. Ja. Men han säger ju rätt ut, den är korsskruvs med, med, med att yeah. sista Det sista där. It's a criminal entity. Det är alltså och, och, och visst så han om sionismen. Och Netanyahu säger att här har det aldrig funnits demokrati. Vi mm. har bara haft djupa staten. Oh. Criminal entity, ja. Ja. Så det måste spelas upp. Det måste blir ett scarvent. Det måste komma när folkbildningen har utvecklats tillräckligt långt så att tillräckligt många människor förstår tillräckligt mycket av vår omgivande verklighet. Nej, Det gör tillräckligt stor marken. Ja. Så ser det ut att bli. Så far ser det ut så jag. Mm. Ja, det trappas upp. Oh, ja, ja. Ja. Ja, till både det ena och det andra och inte minst det kärnvapen. Andra, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Och ytterst då så trappas det upp till ett kärnvapenkrigshot. Definitivt. Ja. Mm. Mänskligheten måste ta tag i den här frågan. Vi kan inte ha en planet där vi har kärnvapen. Det, det är så idiotiskt liknar liksom ingenting. Ja men hur ta i helvete kom det till att det gick igenom, och gick klart med mm. att, att skapa ett incitament Byggt på terrorbalans. Mm. Mutually och in, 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 ja, ingen kom på att det måste vara kommunikation som är vägen bort från den här platsen. Ingen kom på det. Nej. Ja, det är ju konstigt. Det, vilket kan bero på att det satt en enskild part och kontrollerade kommunikationsmöjligheterna. <laughs> det vet jag inte. Sådär. Det kan Nej, det, jag Nej, det är klart. du vet inte jag heller. Nej, det, det, kan... det är en teori jag och... har. Det kan ha varit. Den är väldigt, ja, väldigt konspiratorisk. Ja, det, ja, det kan ha varit. Det, det kan du ha rätt det, det i. Ja, så är det. Ja. ja, då är vi runt. Ja, mina kära anti-etablissemang- -ex Extremister. Ja, precis. <laughs> nu har alltså. vi gått runt. Nu har vi gått runt julgranen en gång till. Alltså. Ja, ja. Och är det, lyxtort, det är väldigt då, extremt sätt. Ja. Precis alltså. Mm. Det, där, det där är ju... Ja, inte nog med att de har den här jävla rutten demokrati-utredningen som mm. FOI gjorde. Bara det, liksom. Nu har de gjort en egen i alla fall och hänger ut samma gubbar igen. Eller mig i alla fall igen. <laughs> ja. Okej. Okay. Ja, men Det är så jävla dumt så det liknar ju ingenting. Ja, ja, nej, nej. Det här liknar fan ingenting. Det är väl det som är lite av poängen med Tror du det? Det skulle inte ja, ja, ligga... Ja, ja. Jag måste anas att strategerna kanske har tagit semester. Barnlediga kanske. Jag vet inte. Ja, så, så kan det faktiskt vara. Föräldralediga. Ja, det kan det vara. Mm, faktiskt. Ja, med det, kära mm. vänner, är dagens eh, session över. Och, mm. och, eh, och ni ska ha jättestort tack. Allihopa. Ja, faktiskt. Jättejättejätte. att jätte, ni är jätte, så kläck. extremt anti-etablissemangiska. Ex extremistiska. <laughs> ja. Oh, ja. Ah. Vi, vi extremister måste hålla ihop. Ja ah, det måste vi alltså. Ja. Det... Mm. Ah. En annan lite snabbt. Extre... Jag är ju ganska extremt tatuerad. Uh -huh. Ja men det får man ju säga. Ja det kan man säga. Det, ja. det kan man säga. Ja. Men det finns ju de som har ännu mer än vad jag har. Ja. Uh. Hur, hur extrem är det Vem är mest extrem? Vad börjar Ja, Det är som vanligt, det är som vanlig rasism alltså. Vad börjar en ras och vad slutar mm. den? Tänk om det jävla tankelopar med annorlunda ord bara, hela tiden. Mm. Ja men typ. Mm. Men det, har det, ingen, folk det, det, det är ingen som vet något om det. Nej. Det är det inte. För då då inte kära vänner så önskar vi er en Absolut extremistiskt trevlig kväll och sen en extremt trevlig ja, visst Och sen eh, syns vi senast på eh, fredag som ska bli en extremistiskt Extrem. trevligt det Jag blir en extrem fredag på fredag. Det är ja, men då, är det, då, fredag. Då, är, då blir det extremistiskt roligt. Alltså. Ja, det kan du bli. Det ska, det bli, extrem, ska det bli extremistiskt roligt. Ska det bli. Ja, då så, kära vänner. En trevlig ja. fredag på er, så hörs vi senast fredag. Hej, hej!